Ja, kära vänner, så var det då dags igen. Och det här, ja då, det tenderar att bli en vecka att minnas, och stormen, den är över oss. Stormen är över oss. Stormen är över oss, sa Donald Trump i lördags. Amerika skulle bli större än någonsin. Större, menar Korn. Ja, vem vet? Vem vet? Ja, spännande tider. Det är många saker som drar ihop sig. Som liksom vore det kramper så här på något vis. Konstigt det där alltså. Vad kan det vara egentligen det här alltihopa? Det är så märkligt liksom. Man vet inte riktigt om det här är liksom... Är det planerat? Eller sker bara saker helt utan anledning? Jag vet inte. Jo, det vet jag. Och det vet ni också. Vad ni också vet. Det är att det är en ny vecka. Det är måndag. Det är måndagen den 17 januari 2022. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, kära ni, det största av tack som vanligt för allt ni gör i de här sammanhangen. Det går otroligt bra. Vilken utveckling. Och ja, det är ju snudd på pinsamt att behöva se de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna tvingas till att skriva vad de absolut inte har vidgått tidigare. Vi blir sanspådda i allt. Lustigt nog. Det är lite tragikomiskt att se alternativrörelsen. Hur de håller på. Det är snudd på. Det går lika trögt där. Man tycks på något vis ha panta in sig i någonting. Något ställningstagande som... Ja, svårt att säga. Men någon bäring på verkligheten är... Svårt att skönja, helt enkelt. Som sagt, det största av tack. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, vi tar väl och börjar direkt. För det finns ju en del att prata om en sån här dag. Det kan man ju inte sticka under stol med. Det måste man faktiskt hålla med om. Och ja, Netanyahu, han... står någonstans i de här rättegångarna för muter alltså. Det handlar om BESEC, ett telekomföretag alltså, som köper kärnteknologi någonstans ifrån. Ett ställe, en plats, ett företag som vi känner till. Därav namnet som vi känner. Helt enkelt. Det handlar om ThyssenKrupp. Kockums i botten. Vad har han egentligen att komma med, Netanyahu? Man måste ju spela de kort man har då. Annars så blir det ju lite tokigt. Det går ju inte. Det går ju liksom inte att bluffa hela tiden. Ja, vad kan han ha att säga i det här? Ja, om man inte är helt dum i huvudet så har han samlat på sig en bra lunta genom åren. Och dum det är han inte. Han kan det politiska spelet. Helt säkert. Jaha, vem har alltid styrt Israel då? Det har han ju så välvilligt talat om för oss tidigare. Den djupa staten har alltid styrt Israel. Se där, ja. Ja. Den här konstitutionen i Israel. Ja, är den helt... Bra då, om det alltid är djupa staten som har styrt den, är det särskilt lyckat? Kanske inte är det, va? Kanske inte är det. Det kanske man också ska tänka på i den delen. Jaha, och vi kommer in på då säkerhetstjänsterna. De har vi ju pratat om i åratal och vi har ju konstaterat, vad gör egentligen de där ens? Ens alltså, vad gör de? Vad är de till för? Vem har skapat de där prylarna?
egentligen? Vad har de funnits med länge om det här, eller? Vilka intressen är det de företräder? Ja. Det här känner ni till. Och när tyska Säpo klassar vaccinkritiker som statsfiender. Ja. Då minsann. Då är det som det är. Sanna mina ord. Och det vi ska få se prov på, det är att även i Sverige börjar nu de ägardirektivt styrda opinionsbildningsmedierna faktiskt att göra saker som de aldrig någonsin har gjort förut i de här sammanhangen. Och naturligtvis, vilka är som får den lotten? Vilka journalister är det som kommer få de här roliga uppdragen att skriva precis tvärt emot vad man tidigare har anfört i akt och mening? Ja. Så är det alltså. Det är någon som har suttit och tänkt här. Eller också är det slumpen. Det är det ena eller det andra. Och som sagt, tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Det känner ni väl till. Och då är det som det är i vad som nu kommer. Det är alldeles säkert. Det är massa saker som går om varann och i varann i det här. Det vävs liksom ihop. Parallella perspektiv. Sekvenserna. Det vävs samman till ett nät. Det blir en hel bild. Det blir en bild som blir uppenbar. Den blir beskrivande i sig själv. Den får liksom ord. Den blir talande. Ja, som sagt, det är speciellt alltså. Så det bara räcker. Och NATO har en speciell relation till Ryssland och Ryssland har en speciell relation till NATO. Det här har vi pratat rätt mycket om nu. Och ja, det är ju lite tråkig stämning däremellan. Vi har sagt ju, det är ju förmodligen planerat det här, eller det är planerat. Ja, och ni har ju sett den här bilden på Globen som Johanna har gjort och hur Vladimir Putin, Xi Jinping, Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan har sina förstoringsglas och synar den här skiten rakt av liksom. Och det faller ihop i ljuset av, ljuset av verkligheten som en, ja, vad ska vi säga, en brulepudding i mikron alltså. Den bara smälter ihop. Ja, som en blixt från klar himmel då när ryska landstigningsfartyg har lämnat Östersjön. Och vi kanske ska stanna där först. Vänta nu här alltså. Ryssarna körde in landstigningsfartyg i Östersjön för att köra ut dem igen. Mycket speciellt. Mycket speciellt. Får man säga konstiga signalvärden egentligen. Hur gick det där till? Mm. Och varför framförallt gick det till? Var det ens meningen att projicera framför signalvärden? Ja, uppenbarligen var det ju det att här skulle inte användas landstigningsfartyg. Det var ganska såklart. Och sen så var det väl så, jag sa inte det med Vladimir Putin här om dagen, det att den som tror att ryssarna kommer hålla på med invasionsföretag i en eller annan mening här, ja, de får nog söka psykologhjälp. Mm. Ja. Eller också kan det vara så att han tänker på speciella syndrom. Man vet ju inte. Hur som helst. Kremls talesman då intervjuas av CNN då, och ja, den här intervjun kommer flera dagar efter att samtalen i Genève mellan Ryssland och USA tillsammans med Ryssland-NATO samtal om spänningar i Ukraina avslutades alltså. Relationen mellan Ryssland och NATO närmar sig den röda linjen på grund av det militära stöd som alliansen ger Ukraina då, säger Kremls talesman Dmitrij Peskov till CNN på söndag. Peskov sa till CNN då också att Moskva anser att det är nödvändigt att hålla trupper nära gränsen till Ukraina på grund av en mycket spänd och ovanlig miljö då.
ovänlig, förlåt. Ja, enligt Kremls talsman kan Ryssland inte stå ut med att NATO så småningom tar sig in i Ukraina. Och vad kan det här handla om egentligen? Det handlar om infiltrationen, det handlar om korruptionen hela tiden. Därför att har de fått in dem ordentligt i Ukraina, de är redan där ordentligt, men ja, inte sätter stopp nu i alla fall. Då har de det snart ännu mer inom sig än vad de redan har. Och det räcker så gott med det. Jag har en känsla av. De har nog kämpat rätt hårt för att komma till den situation där de faktiskt kan bedriva någon form av egen politik utan att den djupa staten förmår att bara bromsa och förstöra allting hela tiden. Det har tagit lång tid dit och de är nog inte villiga att återgå till det, skulle jag vilja påstå. Jaha, enligt Kremls talesman då, så är det här en rätt så tråkig historia. Vi har sett NATO gradvis invadera Ukrains territorium med dess infrastruktur och dess instruktörer, leveranser av defensiva och offensiva vapen, lärden ukrainska militären och så vidare. Det här har fört oss till den röda linjen då. En situation som vi inte kunde tolerera längre, säger han då, Peskov. Peskov betonar återigen behovet av att sätta säkerhetsgarantier på papper eftersom uttalade löften inte hindrar NATO från att flytta in i den postsovjetiska zonen då efter det här med Gorbachev och murens fall. Och det var väl inte så konstigt då med de här vinstmaximeringsintressena som ligger bakom det här hela tiden, att det blev så. Men ja, det krävde ju naturligtvis att det fanns ryssar då som gick med på att det var så. Annars hade det inte fungerat. Såklart inte. Hade ryssarna då sett i Rysslands främsta, så hade ju aldrig utvecklingen blivit vad den blev. Det ligger liksom i sakens natur. Och därför kanske man inte är så där jätteintresserad och hugad spekulant på att få in den soppan igen inom landet. Man vill nog förmodligen hålla lite rent där i den delen. Och det är väl just det som underrättelsetjänsten ska hålla på med egentligen. Det behövs ju någonting för den sakens skull. Men sen är det ju just egentligen bara det också. Ja. Och vi kommer ju att kretsa kring det här ganska mycket nu. Och för att koppla in då på Ukraina så kommer vi in på det här med Bonesson. Och ja, då startar rättegången mot Brigitte Bonesson då. Och det är ju speciellt. Den 4 januari är det tänkt då att det ska starta. Och det sägs så här då i den här artikeln i Dagens Industri som vi hänvisar till här, det att hade bonusenuttalarna skett i USA hade Swedbank blivit stämd på skadestånd, vilket enligt min uppfattning varit rimligt då och inte omöjligt i svensk rätt. Jag vet att det finns internationella aktörer som följer utvecklingen i Sverige noga och gärna skulle inleda en sån process om caset är rätta. Ja, vad är det här? Vad handlar det här egentligen om? Det här med att tvätta så här mycket pengar, det handlar om amerikanska Security Exchange Commission eller Committee då. Ja. Vad har Bonesson kanske haft ett uppdrag rent utav? Skulle det kunna vara så? Skulle det här kunna vara någonting som så att säga får rättsliga efterverkningar, antingen det blir det ena eller andra utfallet av den här processen? Skulle det här kunna påverka marknaderna? Mm. Det är många saker som man måste ta i beaktande när det kommer till såna här frågor nu alltså. När de kommer upp. Någon har tänkt, någon har planerat. Och så vidare. Och ja, det är väl lite svårare att säga hur det är upplagt för opinionsbildningen i den meningen. Det är ju många saker som ska vägas in här samtidigt. Och situationen i Ukraina pratade vi just om då. Den som är mellan USA och NATO. Men de övergripande problemställningarna, de har vi också belyst många, många gånger när det gäller det här med Israel till exempel i sin nuvarande form. Alltså det är ingen tillfällighet att Benjamin Netanyahu nu tänker sig att sälja ut den djupa staten som alltid har bestämt där. Den här, ja, vad ska vi säga, dispositionen eller konstitutionen som råder nu, den tycks ju inte vara aktuell i alla fall i vad som kommer. Inte om den djupa staten har bestämt där hela tiden. Finns ju inte en möjlighet ens. Det kan det inte vara. De har nog ätit sig in i både bjälklaget och jag vet inte vad. Ja,
Så det är ju rätt så självklart. Och sen har vi då situationen då med EU. Och EU-relationen till NATO. Hur är det här egentligen? Kan någon ha tänkt på det där? Och så om man ser till vad, vad är då Rysslands alltså långsiktiga eller strategiska målsättning med det här? De har ju problem med det här alltså. Mm. Och då har de ett klart problem med NATO tycker de då, som är opolitliga och danna. Mm. Och dessutom har, är det ju så här att ja, NATO utan USA, det är ju ingenting, det är ju noll. Inte någonting är det. De betalar ju inte ens sina avgifter ordentligt, de här andra länderna. Så det, de skulle inte ens ha kvar det de... Det, blir, det kollapsar totalt alltså. Mm. Vem som kommer kollapsa det? Ja. Och hur det kommer gå till? Det kommer vi antyda nu i det här. Vi kommer börja antyda det i vart fall. Men som sagt, Ryssland lämnar Östersjön efter att ha kört in landstigningsfartygen. Så kör de ut igen. Det skulle alltså inte vara några invasionsföretag via sjövägen i alla fall. Så mycket var helt klart. Ja. Vi kommer tillbaka till det. Var så säkra. Och ja, man kan ju dra upp lite olika case där med bonusen då och de här signaleffekterna då. Och ja, det handlar ju dels om hur bankerna beter sig och dels handlar det om hur den lagstiftning som nu gäller faktiskt påverkar samhället och utvecklingen. Och det kan ju inte sägas vara så där jävla lyckat. Det här har ju kunnat uppstå av en eller annan anledning. Mm. Hur kom det sig egentligen att Bill Browder gjorde den här anmälan på Swedbank? Mm. Som han dessutom hade använt för att tvätta pengar. Tänkte de att ingen skulle komma ihåg det, eller? Ja, vi kom ihåg det. Och alla underrättelsetjänster behöver ju inte vara som de svenska eller tyska. Nej, det behöver ju inte det. Så, ja, vad ska vi säga? Det är, ja, många nu som biter på naglarna ordentligt alltså. Och, ja, det här handlar om storpolitik, alltså geopolitik på absolut högsta nivå. För utan de här bankerna så händer inte så jävla mycket. Och alltihopa är som vanligt, som allt annat, en konsekvens av det valutafinansiella system som finns i vårt ekonomiska system. Och vad det beror på att det är som det är, ja, det vet ni ju nu. Som sagt, det har med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld att göra, det har med skuldmättnad att göra och så vidare. Ja, så det är som det är. Och som sagt, det här med underrättelsetjänsterna kommer vi tillbaka till naturligtvis. Och det här är ju, får man säga, i Dagens Nyheter idag någonting som är mer än speciellt när Alex Schulman av alla jävlar också. Ja, sågar Säpo. Ja, men då så. Då är det ju lite eljest. Och det här handlar ju naturligtvis om Magdalena Anderssons städfirma där. Och som vi sagt tidigare här, det var väl märkligt då när hon säger att hon var säker på att betala vitt. Har hon verkligen tillgång till alla handlingarna gällande den här städfirman, sa ju vi från början när det dök upp. Och vips så visade det sig att det hade hon ju inte. Nej. Och att Magdalena sa som hon gjorde just så där. Hon sköt lite grann över trätopparna alltså. Ganska så mycket. Ja. Men visste hon inte det vad hon gjorde? Jo, det gjorde hon. Det gjorde hon alldeles, alldeles säkert. Men hon gjorde det ändå. Ja. Hon sitter ju lite till det måste man ju säga. Och möjligen är det så att det här med mannen nu alltså. Som hon i alla fall förefaller vara rimligt lojal mot då. Men han har ju inte så mycket att komma med i den positionen han sitter just nu. Han är nog mer ett sänke i sammanhanget skulle jag påstå. Ja, det är mycket, mycket värre än han varit då planekonomiprofessor i Sovjetunionen när muren föll alltså. Jaha,
Och nu, Schulman har uttryckt så här, Säpo är en samling spån, Säpo är ett gäng genier, det går inte att bestämma sig. Det är både och samtidigt. För jag vet inte hur man annars ska sammanfatta det faktum att de först gör bort sig på det mest generande vis och sen kommer på det listigaste sättet att se till att all denna inkompetens aldrig kan kritiseras. Det kan man ju inte säga är sådär. Det är inget överbetyg i alla fall till någonting som ska vara samhällsbärande. Det kan man ju inte säga. I Dagens Nyheter som har ägardirektiv. Det kan man inte påstå. Och pyssla med agendasättande journalistik alltså. Ja. Och så där har det inte exakt låtit hela tiden. Så kan man vara rätt så säker på. Jaha, städskandalen i snabbversion då. Magdalena Andersson används som städfirma som inte har kollektivavtal, har haft kollektivavtal. Och firmans anställda har utan att ha blivit kontrollerade av Säpo kunnat röra sig fritt i Anderssons villa, vilket skulle kunna utgöra en säkerhetsfara för henne och landet med andra ord. Det är ju säkerhetsfara att den blir utsatt för utpressning först och främst då. Ja, för mig som suttit vid sidan om, skriver Schulman då, har försökt förstå det här, har varit och det har varit frustrerande att följa, för Magdalena är själv i Luddig för första gången som statsminister. Jag tänker sig, det var väl konstigt. Det är naturligtvis inte meningen på något minsta vis alltså att det ska vara så här. Hon vet vad hon gör, helt enkelt, så kan vi säga. Gång på gång har hon fått frågan om hon inte själv haft ett ansvar för till en städfirma hon anlitar har kollektivavtal och gett samma svar. Hon frågade städfirman om kollektivavtal när hon tog in den då, men har inte gjort det på senare tid. Och det är något som hon får fundera på. Om hon kunde ha kontrollerat det bättre. Jaha, förenklat alltså. Svar, jag ska fråga mig själv det alltså. Det är vad hon svarar. Jaha, ja. Alltså, hon svarar på frågan genom att ställa frågan ännu en gång till sig själv. Hon vet ännu inte om hon gjort rätt eller fel och hon ska fundera på saken. En taktik som var så häpnadsväckande den fungerade. Alla journalister accepterar detta och ingen ifrågasätter varför hon om och om igen svarade på en fråga genom att ställa den igen. Och man får väl nästan säga så här, det kanske är möjligen också ett signalvärde i det att journalisterna agerade just som de gjorde vid det tillfället. Man skulle kunna misstänka det. Man skulle kunna säga att de journalisterna går ju inte för att vara de, precis som Säpo då, inte de mest slipade knivarna i lådan då. Av någon jävla anledning. Vad kan det här vara? Vad kan det här handla om egentligen? Ens? Ja, ett mycket speciellt tillvägagångssätt. Alltså. Skickligt, men skicklighet av alla. Säpo, att de har gjort bort sig så här är inte särskilt svårt att slå fast. Säpo, som annars ansvarar för statsministerns säkerhet, måste förstås kontrollera en städfirma vars anställda rör sig fritt i statsministerns hem. Någon sån kontroll verkar inte ha gjorts av Säpo. Det jobbet gjorde istället Expressens Mattias Karlsson då. Det måste han ha gjort väldigt frivilligt alltså. Ja, som häromdagen avslöjade att städfirma fuskat med skatten, hanterat blufffakturer, försökt fuska med coronastöd, betalat för lite låga löner och dessutom haft en våldsbrottsling folkbokförd på sin adress. Och ett nästintill komplett obegripligt pressmeddelande skickades ut från Säpo som bland annat rymde en mening som borde bli klassisk. Ja, det kan man nog fan tycka faktiskt. Detta är alltså ett städbolag som inte bara är lite sådär vanligt halvshady liksom, utan verkar vara helt och hållet genomruttet. Ja, det kan man ju fan säga alltså. Och hur stor är chansen då att det här verkligen bara blev så här? Montro. Känns det inte lite någonstans som att det ligger en regi alltså? Det är en dramaturgi. Det är någon som har konstruerat det här alltså. Eller är det inte så? Att man får lätt intrycket faktiskt. Och om man då som man säger i USA till exempel, att man då kände till, man har haft all information och så är det ju. Och utifrån den då så har man ju så att säga identifierat den strategiska planläggning som den djupa staten håller sig med. Alltså man känner till deras gameplan alltså, eller playbook säger de ju då i USA. Men ja, spelplanen alltså, vi håller oss till gameplan istället, tycker jag. Ja, det är bättre. Och när media frågade
Säpo då, varför den bristande kontrollen av de personer som rör sig i statsministerns hem var så omfattande, svarar kommunikationschef Nina Odermalm tjej, att det där är inte Säpos ansvar. Kort därefter meddelar Säpo, jo, det är det visst. Okej. Tankarna snurrade hos Schulman och genomförde Säpo någon slags desinformationsoperation där syftet skulle vara att sprida förvirring och oro bland svenskarna. Ja, det kan man ju nästan tro. Eller vänta nu här. Efter denna första information, kontrainformation, blev det bara märkligare. En nästintill komplett obegriplig mening i en pressmeddelande skickades ut från Säpo, som bland annat rymde den här fantastiska skrivningen då, som borde bli klassisk, beträffande den händelse som rapporterades om i media, så omhändertar säkerhetspolisen givetvis den utifrån faktiska omständigheter. Och för ovanlighetens skull håller vi med Schulman, även om vi förstår det här. Det är en retorisk fråga. Ja, vad betyder det? Ja, det kan man faktiskt fråga sig så här. Utifrån faktiska omständigheter. Ja, bland ett gäng som alltid ljuger och skarvar. Då kan det betyda både det ena och det andra, det är helt säkert. Det är alldeles säkert, ja. Och redan där så vet ju vi att det här blir lite tokigt faktiskt. Omhändertar, vad menar de här egentligen? Frihetsberövar de då någonting här? Eller hur fan är det här? Frihetsberövar man hela situationen? Är det det man säger? Ja, man står för tolkningen alltså. Och sen ska vi alla andra följa den då. Och så vet man att det verkar gå si och så med sanningshalterna. Det här är ju inget överbetyg för säkerhetstjänsten. Och det här är samma typ av säkerhetstjänster som klassar alltså. Då de som är lite mindre entusiastiska vacciner som egentligen terrorister alltså då. Det börjar lukta lite där, va? Eller liksom, det börjar likna kattskit helt enkelt. Det är ju löjeväckande faktiskt. Ja. Kusligt nog så upprepades formuleringen när kommunikationschefen intervjuades av Göteborgs-Posten apropå städfirman då. Alltså. Så omhändertar vi såklart den, men vi gör det utifrån faktiska omständigheter. Återigen det här som vi delade häromdagen då, som Tove Lindahl hade skrivit här med ord och tankar. Jag vet inte. Vi har nämnt det vid något ett mys en gång för så. Eller så har vi nämnt det flera gånger än vad alla kommer ihåg och så här. Nu får vi se verkligen hur det här egentligen fungerar. Det här handlar om optiken, det här handlar om att skapa en bild. Det här handlar om att bilden ska bli talande. Det ska bli uppenbart vad det är för någonting. Det ska gå att sätta ord på bilden för människor. Jaha, och så i... Ja, vad ska man säga? Så obegripligt det här ju då, så då blir han väldigt ledsen och nedslagen och känner sig introvert och ville sova mycket. Ja, det kan man ju ha lite klen där. Han är inte så van vid så här mycket så hårt liv i själen. Ja, och så nästa steg då i Säpos påverkansoperation på det svenska folket. Ni märker hur skrivningarna går här nu. Det här är ju inte precis de formuleringar som vi har brukat läsa. Och en normal, så att säga, alltså en liten passage inom talsträck eller motsvarande, eller parentes kanske rent utav, jag vet inte vad som passar och bäst egentligen rent pedagogiskt. Man skulle ju kunna någonstans i alla fall tänka sig då så här att om det är så här nu, kan det ha varit så tidigare vid något enstaka tillfälle möjligtvis, eller är det så det gängse då att man ljuger i största allmänhet och då ska vi lita på dem i alla fall då, de ljuger för vår egen skull alltså, det är därför de inte talar om för oss vad de egentligen vet. Det blir ju liksom dit vi ska hamna i det här med den här optiken så småningom. Och den här slugaste delen av alla, den här fasen i vilken man inte vill prata om säkerhet eftersom det kan äventyra säkerhet. Och jag har läst, säger Schulman då, ett 20-tal versioner av samma kommentar från Säpo de senaste dagarna. Vi gör en massa saker och vi har gjort en massa saker, men när sagt vad vi gör kan vi inte gå in på av säkerhetsskäl. Och som sagt, när det här står i Dagens Nyheter så är det ju någonting som har hänt. Det är uppenbart och det kan ingen missa. Och det är viktigt att komma ihåg det här nu, faktiskt. Vad de i praktiken gör är att de hemligstämplar sin egen inkompetens då, säger
Schulman då och försöker återgå lite till sin traditionella hållning i de här sammanhangen. Och det, men ja och nej då det samtidigt, för visst, det är ju en inkompetens att vara genomförfalsk och göra exakt det man har förutsatt sig att göra och så vidare. Bara att det här nu blir uppenbart för andra, det gör ju liksom inte dem till inkompetenta på det sättet. De ger ju bara ett, eller de är bara inkompetenta ur perspektivet av vad befolkningen har föreställt sig, men det har aldrig varit syftet. Så den skrivningen av Schulman liksom då, att vad de i praktiken gör är att de hemligstämplar sin egen inkompetens. Nej, det är det inte. De belyser sin egen inkompetens, och att Schulman gör som han gör däremot, där, det är ett steg åt fel håll. Ja, och vad de mellan raderna säger då är alltså, vi kan inte beskriva i detalj hur inkompetenta vi är, för kommer vidden av vår oduglighet ut så kan det riskera att göra oss ännu sämre i vårt arbete på än vad vi redan är. Och det där är naturligtvis ja, ordsallad i den meningen att det här har ju inte att göra med vad som är bäst för folket och samhällets långsiktigt hållbara utveckling i förhållande till Säkerhetspolisens verksamhet. Men återigen, vilket syfte fyller de här? Det är att vakta arsle på företagshemligheter alltså. Som dessutom tillhör ett gäng som är tiderna genom, eller alltså jordens genom tiderna största tjuvar på just det temat. Ja, därför är Säpo både sämst och bäst, jordens största spån och jordens största geni. Ja, i någon mån skulle man väl kunna säga så här. De är definitivt den underrättelsetjänst som har hållit på längst tid med att se till att Investor har kunnat expandera och bete sig som de har gjort. Det är helt säkert då, tillsammans med Must och så vidare, FRA. Det är alldeles säkert. Men i övrigt så kanske man inte ska, ja, ta för hårt på avslutningarna här alltså. Och ja, de har hittat nyckeln hur värdelösa de här visar sig vara, och kommer att visa sig vara, så kommer de alltid kunna sätta punkt för all kritik genom att hävda, vi kommer aldrig att så att säga belysa vår egen, eller kommentera vår egen inkompetens. Nej, det är ju det alltså. Och då kommer ju han tillbaka i alla fall till, efter de här ganska så, ja, inte deprimerande att hugga i, men alltså, ja, för all del talande formuleringar han håller sig med här. Då kommer han ändå tillbaka med att det där kommer aldrig bli någonting att ha överhuvudtaget i något som helst sammanhang. Och de där kan vi lika bra göra oss av med. Ja. Och ur ett ännu större perspektiv, eller ett jätteperspektiv, eller ett globalt perspektiv geopolitiskt då, så kan man säga så här, att möjligen ligger det nu i farans riktning. Att allt det här sitter ihop alltså i en och samma planläggning som faktiskt spelas ut enligt en given strategisk kalkyl alltså, för att nå avsedda opinionsbildningsmässiga effekter. Det här är bra att komma ihåg nu, de här grejerna. Ja, som sagt, de har en tid kvar. Frågan är hur lång den är. Det återstår som sagt att se. Och vi minns som sagt det här med tyska Säpo. Vi minns också det här med, ja, hur var det där? Var det inte valfusk? Jag hörde av den här. Det gjorde vi inte. Nej. Var inte förresten då? Var det ingenting med de här rösträkningsmaskinerna och datatrafiken som gick utomlands? Gick inte någonting till Tyskland där? Det var bara sagen eller? Det här Durham, vad gör han egentligen? Är det bara liksom en myt, en skröna, en folksägen? Finns det någon substans i de här historierna överhuvudtaget? Eller är det bara trams? Ja, som sagt, han höll ju tal där. Han höll ju ett rally då i Arizona. Vår gamla BB-39-stat där. Och han sa faktiskt där också att Arizona kommer ta tag i det här leda. Han har kollat mycket på mysen, det är säkert. Alltså, det måste han ha gjort. Eller har någon som kollar åt sig kanske, så kan det också vara. Ja, hur som helst, så det är speciella tider nu och det är mycket som blir väldigt konstigt här för många. Och en som det blir väldigt konstigt för, det är ju då till exempel Andreas Cervenka, grindvakten.
och jag vet inte om ni har sett det här på YouTube då, ja, jag har skrivit massor med mail till honom för länge sedan och så vidare, och vi har korresponderat helt enkelt svaret och sådär, så en hel del, och sen så tog jag tag i det där någon gång när han var med på ett seminarium på Kulturhuset i Stockholm, så inför kameran då så tog jag och ställde lite frågor eller påstod att det var nog bättre att göra så här, eller är du orolig för lönen och redaktionen och bla bla bla, eller blir de tjuriga där och så. Han skulle nog försöka ta tag i det där. Det gjorde han ju inte då naturligtvis, men i alla fall då. Och nu börjar han ju få krypa till korset, men det här med skuldmättnad och så där, det kan ni bara glömma alltså. Det kommer inte hända helt enkelt. Och möjligen har väl han så att säga pantat in sig lite för hårt i mångt och mycket nu under de här åren som har varit. Jag vet inte riktigt hur han tänkte sig att det skulle lösa sig för hans egen del då. Det har jag ingen aning om faktiskt. Ja, det är möjligt att han har snackat ner andra och det här är en del i spelet så, men det här är fortfarande, han är fortfarande ljusår ifrån att säga någonting som är mer än bara trams, alltså sånt som är axiom, alltså självklarheter. Och några, det blir ju liksom några små stycken alltså som ja, har lite värde. Här är ett stycke till exempel. Så ja, det är en sammanfattning som vi har gjort då. Och under ytan går anan en märklig förskjutning av människors prioriteringar alltså. Och ganska få som vaknar upp efter ett par veckor i covid-respirator börjar trots allt att fråga hur har börsen gått då? Besattheten av aktier och kortsiktiga klipp liknar nästan en sjuka. Höggradigt smittsam och med potential att slå ut vårt omdöme till den grad att ett livsfarligt virus kan ses som en frälsning. Ja, det som brukar kallas för girighet alltså. Och det är inte heller någon sån här skrivning eller så som är riktigt comme-il-få i de här sammanhangen. Det får man ju faktiskt komma ihåg. Det får man komma ihåg. Vi är där nu alltså. Jaha. Och det här måste ju lösas på något vis sen. Och det är ju liksom ingen liten geopolitisk kraft som ska elimineras här. Och det är ju helt självklart att det har man ju så att säga vidtagit mått och steg till att ha planlagt så in i helvete noga så liknar ingenting. Man har kartlagt och mätt. Oj, man har. Ja. Så är det ju. Men sen då? Man skulle ju kunna säga att de här fyra gubbarna där då, med den här globen som sjunker ihop som en soufflé. Skulle de kunna ha någonting att göra med det här senet? Skulle det kunna vara någonting? Det skulle det kunna vara kanske. Ja, Ryssland har ju något företag där. Vi kommer tillbaka till det företaget. Som sagt, Sergej Lavrov förväntar sig stöd angående det företaget. Vid ett möte med Ann Linde. Det kommer vi ihåg. Faktiskt. Amerikanerna då? Vad ska de kunna använda för någonting i den här delen? Ja, jag vet. Skulle ju kunna svara för säkerheten kanske. Det skulle de kunna göra. De har ju en massa maskiner för sånt. Det skulle kunna vara en grej. Ja, och så vidare. Det kan vara så att ett internationellt samverkansprojekt i så att säga pipen nu alltså, gällande då Stockholmsbyråkratin och dess utbredning. Och kanske till och med i för svensk vidkommande, man vet ju inte. Kan det vara så? Ja. Någon rysk invasion verkar ju inte vara förestående, så mycket kan vi ju konstatera. Och ändå så sitter politikerna och säger som de gör. Vi befinner oss alltså i då ett lågintensivt skymningsläge. Alltså. Ja, det är speciellt. Vi kommer tillbaka till det. Det gör vi absolut. Och på måndag stod det klart att hotellbåten Good Morning
i Sundsvalls hamn då lämnar Sundsvall, en stor rackarns båt där. Mm. Redan i november kunde Sundsvalls tidning avslöja att hotellbåtarna står jag på väg och lämna Sundsvall. Nu beslöts det alltså idag då att det här blev klart. Och jaha, det är ju speciellt alltså. Mm. Hastigt och lustigt. Så blev det så, ja. Mm. Det är lite faktiskt, ja. Och då bygger de ett stort hotell där på kajen i inre hamnen. Scandic. Märkligt. Vad kan de ha tänkt här, tror jag. Och med den infrastruktursatsningen de har gjort på det här med logistikcentrum och grejer. Vad är det de tänker för någonting egentligen? Ja, ja. Faktiskt. Mm. Sådär, det är lite olika. Mm, det slutar på en era, säger man i Sundsvalls tidning. Och det är ju någonting som manar till lite eftertanke. Den kan ju vara, och så kan den vara större alltså. Eller mer betydande. Så kan man tänka sig också. Jaha. Det är en konflikt som man inte löser på ett antal eller på ett samtal i Genève. Här gäller hårt arbete och det är svåra frågor. Det är komplicerat. Man har talat om medeldistansrobotbegränsningar i Europa, vilket vore mycket bra för vår säkerhet i norra Europa, säger då en företrädare för ja, säkerhetskollektivet då, kan vi väl kalla det för då. Och ja, och fortsätter då gör den här damen då. Det här berör hela säkerheten från Kolahalvön via Östersjön och ner till Svarta havet. Vänta här nu alltså. Mm-hmm. Ligger inte Ukraina där också? Jo, det gör det ju. Ja, ja, ja. Och det här är ju märkliga grejer alltså. Det verkar hänga ihop alltihopa. I de här grejerna. Det där är roligt faktiskt. Ja, och vad ska vi säga? Ryssland pressar på just nu, säger man då. Och det är ju naturligtvis en SVT-artikel och det är en, ja, vad ska vi säga? En lätt tendentiös artikel kan man väl säga sådär. Det, ja, som sig bör i det här läget, det vill säga för att få människor att förstå vad det är egentligen de här opinionsbildningsmedierna, de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna faktiskt ägnar sig åt för någonting. Det här kommer nu fat på fat på fat och de sitter ju ihop så här alltså, det är millimeterväg emellan alltså. Det är nu är det rätt, nu är det bara fisknät egentligen alltså. Det är inte mycket mer till väg än så alltså. Jaha. Och som sagt, det är en del bakom det här. Och nu måste fler förstå vad som kommer. Det är det som är syftet med det här. Och det är ju det som händer också naturligtvis. Fler och fler förstår ju liksom att det här är ju rena dumheterna. Alltihopa. Och de som har för länge sedan förstått det här med de här olika revolutionerna och ismerna och så vidare. De börjar ju bli snudd på lika gråhåriga som jag är alltså. Av det här trista klimatet som ändå tvingas fram eller tvingas råda nu för att ta det här vidare. Men det är bara att bita ihop, vi har inget annat val och det här ska göras ordentligt. Och det är det som vi gör nu, i det vi gör. Jaha, och det sker en lågintensiv försämring av säkerhetsläget i Sverige. Och det finns anledning att vara vaksam enligt Försvarsmakten. Den militära närvaron på Gotland har förstärkts och på måndag morgon uppger Försvarsmaktens insatschef Mikael Claesson till Ekot att flera ryska landstigningsfartyg är på väg ut ur Östersjön. Alltså det vi började med lite grann där. Och det är ju en sån grej som man ju tänka på alltså. Men vad är det som utgör egentligen då det här militära hotet där? Det här är ju originellt skrivet ändå alltså. Det sker alltså en lågintensiv, alltså det är inte pang och smäll och hej och sån här grej, utan det är ju lägre grejer och sen är det då använder man fortfarande, om vi säger så här, det är två, tre delar av det moderna kriget. Det är informationshantering, det är ekonomi och det är då kinetisk militär verksamhet. Och så att säga, när man inte har längre möjlighet att styra genom
den första delen med 80%. Så då får man ju börja glida in på den ekonomiska delen som sanktioner och sådär som USA ägnar sig åt. Då. Eller vad ägnar sig åt då, ska vi väl säga. Ja, och sen får man väl ta till då militära muskler då, eller vad man ska kalla det för då. Kinesisk militär verksamhet, alltså när militära saker flyttar sig rent fysiskt alltså. På det viset. Och det här är ju naturligtvis en glidande grej också. Det är inte så att de första två upphör bara för man börjar med den tredje, va? Så är det ju inte. Och sen kan civilbefolkningen koppla av i övrigt, så fungerar det inte. Nej, det är inte alls så. Och man får ju ändå säga så här, när det sker en lågintensiv försämring av säkerhetsläget, och då finns det liksom anledning att vara vaksam. Och så säger man så här, men blir det alltså sämre av att de här landstigningsfartygen. För i den allmänna uppfattningen så är det ju så att det är ju Ryssland som utgör det här hotet. Men här gör man något så märkligt i SVT att man skriver faktiskt då att exakt så här, alltså det är en lågintensiv försämring av säkerhetsläget, uttrycker då Försvarsmakten. Och det är återigen det här, de här människorna är ju inte så att de sitter och skjuter det här freestyle alltså. Från såna eller uttrycker sig. Det här är jättenoga med de här orden. Alltså precis som i Säpo. Man visar verkligen det att liksom, det här är jättenoga. De har ju repeterat det där. Och liksom, ja. Det är så det går till liksom. De har inte mer talang än så alltså. Så det är liksom regisserat manus. Sådär. Och det, man kan ju tycka då att flera ryska landstigningsfartyg är nu på väg ut ur Östersjön. Det alltså innebär en lågintensiv försämring av säkerhetsläget i Sverige. Jaha. Då kanske svensken ska tänka, varför skriver man så här? Vad betyder det här? Ja. Men det pågår ju kinesisk militär verksamhet här i Sverige. Nu flyttar ju de här hemvärnsgubbarna hit och dit alltså. Ja, vad konstigt det där alltså. Det är ju speciellt. Det får man säga. Vad sa Donald Trump förresten? Han sa... just det. Han lovade att återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner, sa han inte så. Och sen var det väl så här då, häromdagen var det så här, Carl Bildt var i farten någonstans, tror jag. Vi kommer tillbaka till det, för det var ju nu i helgen. Och det handlade om falska flaggor, false flags alltså. Ja, Sverige var tidigt på bollen där. Med den typen av grejer, ja. Tänka sig, uppfinningsrika jävlar. Ja. Varför skulle Carl Bildt skriva så där förresten? Ja, vad konstigt. Men det är inte det enda konstiga han har skrivit sista dygnet. Det händer mycket konstigheter med det där nu. Bara så där. Ja, han kan ju idag nästan betraktas som, ja, om inte otillräckligt så är det i vart fall lite mindre seriös än tidigare, så kan vi säga. Det är helt säkert. Ja, det här måste man tänka på, försvaret alltså. Flera ryska fartyg på väg att lämna Östersjön, det innebär alltså ett då... En lågintensiv försämring av säkerhetsläget i Sverige. Låter inte det märkligt? Det låter väl lite kontra ändå, va? Ja, så. Vi kommer tillbaka till det här igen. Tror inget annat. Och det är ju... Covid-19 får man väl nästan säga är vad den är. Den är ju hyfsat... Ja, döende skulle man väl kunna säga då. Men vi kan väl lämna den så länge, så vi kan komma tillbaka till den. Ja, så, det där var väl kanske inte meningen, va? Ja, och det ryska hotet försvann alltså, och det här är ju vad man kan kalla för en rätt så tydlig optik. Det är inte skitmånga som kanske liksom tycker att ja, men det här, så här, de har bara skrivit fel alltså. Nej. I de här lägena så har inte de ägardirektiv styrda opinionsbildningsmedierna skrivit fel. Helt säkert. Det är inte så. Och då får man nog nästan tänka om det är så då. Var kommer den här
försämring. Donald Trump, han sa ju som sagt det med återinförande av överraskande militära doktriner. Mm. Måste han mena... Han sa väl, om det här kom från Sverige då från början, då försvann ju militära doktriner någonstans där. Då måste man väl ta och täta den läckan då kanske i det skrovet. Kan det vara så man menar? Ja. Det vet vi ju inte. Men det skulle ju bli större än någonsin i USA. Man vet ju inte. Som sagt, det är väl ungefär så. Och ja, den svenska politiska adeln, den är väl vad den är kanske då. Skulle man väl kunna säga. Jaha, med... Vad är egentligen EUs gröna taxonomi? Eller taxonomi? Då hoppar vi... Ja, vi gör inte det egentligen. Alltså, men vi tar ett annat anslag på det, så det låter som vi hoppar. Vi pratar om precis samma sak då egentligen. Och det här handlar om energi alltså då. Och vad det här grejerna som händer då i det här med klimat- och miljörörelsen och så vidare. Det här konstiga grejer alltså. Och man pratar ju då med EU-taxonomin, och EU är ju då en del av de här övergripande strukturerna som har gjort att då motsvarande kalla kriget och så har kunnat vidmakthållas i det här. Eller Ryssland har blivit och har blivit efter Sovjetunionen. Så kan man ju säga. Och det här är lite konstigt. Det här är man mäter då, vad är långsiktig hållbarhet och vad är miljöpåverkan och klimatpåverkan och såna här grejer. Och man anför då från politiskt håll att vi har ju ändå en viss bra grej i det här med vattenkraft. Men frågan är det verkligen så bra det ur klimathänseende eller ens ur ett miljöperspektiv? En sak är helt säker, att de här regleringen av älvarna, den gick ju inte riktigt så där jättebra till första gången. Och den var ju grundad då på någon gammal bysaga då från ja, 1800 kallt eller 1700 eller sådär, var jättelänge sedan alltså. Mm. Den var inte liksom up to date va? Och sen kan man väl säga så, vis av erfarenhet som svensk, då kan man väl säga att nu vet vi ju att vattenkraftens miljöpåverkan är under utredning igen, men eftersom den är det igen här nu, så känns det som att den här omrevideringen man tänker sig här nu, den har ju för en anledning, det finns för en grund. Det är inte så att man kommer komma på då att man kunde bygga ut det här mycket mer, om man ser till exempel på Ljungan då, som är återkommande en sån här grej då. Därför att det sitter ju liksom i det är kärnan då, om vi säger så, i det svenska Indien då. Och ja, och de här utredningarna som gjordes från början, om de ens gjordes alltså kring det här, det var ju någonting som skedde då på initiativ av industrin och dess behov alltså. Och vem som bestämde, det är liksom det kan knappast vara någon som tror då att nej, men befolkningen och miljöaspekter och såna grejer var mycket, mycket större då för 100 år sedan. Men det är inte så, ja, det är klart att det finns svenskar som tyckte det var bättre förr som tror det. Men många kommer ju faktiskt att inse då att nej, fan, det där, nu är det nog... Och vad är problemet då med den här vattenkraften då? Ja, det är ju älvarna naturligtvis och... Sen blir det här med fiskarna, tänker alla på direkt. Det är de största komponenterna man ser det på. Då, så där. De kan inte vandra uppåt. Och de i sin tur påverkar ju ekosystemen högre upp i flödeskedjan då, eller flödet. Mm. Ja, men sen är det ju en detalj till. Alltså, det finns ju näringsämnen som följer med det här vattnet. Och de når aldrig Östersjön. Är det någon som har hört talas om att det, ja, Östersjönmålet är risigt? Det kanske till och med någon som har sett det, att det är lite risigt. Och det kan man väl säga börjar väl bli lite sådär halvt om halvt pinsamt som svensk då liksom. Att vi står och skriker om då, ja, det är så mycket med miljö och klimat och så vidare. Och sen då? Och ingen säger någonting om det här. Vattenkraften är jättebra bara. Mm. Och varför är det så då?
Man kan säga att det här med kärnkraften nu, det börjar ju bli lite så här, det är absolut inte så bra med då den här kärnkraften, tycker man från politiskt håll. Men det kanske kan vara lite bra. Men EU har ju sagt att det är nog långsiktigt hållbart och bra så här grejer. Men vad skulle egentligen hända med energimarknaden om det fanns? Om man tog bort... Ursäkta. Låt säga att man tog bort hela så att säga, farlighetsfaktorn med atomkraften. Hur skulle det bli då? Man kunde ha små reaktorer. Och man använder kärnbränslet i och förädlade ner det helt enkelt då. Till slut har man inget kvar i princip. Ja, och det här är, varför är det här viktigt? Ja, det har bäring på andra saker också faktiskt. Det har bäring på utrymmen för slutförvaring till exempel. Vad finns i de där egentligen? Vet man det? Det går ju att sälja det bränslet. Tror någon på allvar att de här innehåller det de säger då? 100%. Det kan man inte tro på. Det är omöjligt. Det är helt omöjligt. Och om det nu finns en marknad för det här, använda kärnbränslet, ja men då så, då är det ju som det är. Då är det bara att använda upp det, helt enkelt. Så finns inte det här problemet. Men det hade ju påverkat energimarknaden rätt så dramatiskt om det hade varit så tidigare. Man har naturligtvis försökt tjäna pengar på det här så länge som möjligt. Med oljepriser och så vidare. Så är det bara. Jaha, och vad ska vi säga? Här ger sjuksköterskan falska vaccindoser fångat på övervakningskamera. Och det här fanns ju i då lite mer obskyra utländska på kanaler där. Och, så, ja. Och sen dök det väl upp någonstans i någon form av större amerikansk media. Och så nu dyker det till och med upp på SVT. Och då kan man väl säga så här, då, här är det ju ägnat då att skapa opinion. Rakt av. Och vad är då värdeladdningen på det här? Den här signalen, vad är det för någonting? Signalvärdet, vad är det? Vad blir den opinionsbildningsmässiga effekten? Ja, de som tänker ja, rakt, kort och enkelt, alltså bakom handen för ögonen, så där, då, det är ju en sak, va? Om man har det perspektivet. En annan sak är väl det, om man tänker så här, att hur kan man, om man nu är sjuksköterskor som ger falska vaccindoser, så kan man ju säga så här, och i förhållande till statistiken då, som är kraftigt masserad och allt det här, man vet, man har använt alla andra sjukdomar och så lagt på det där och bara som då anledning, men ja, och så vidare, men det här håller ju på att avslöjas nu, och det kommer ju gå fort här nu när det här försvinner, och som sagt, det här med virologiska aspekter och annat. Ja, vi har sagt något om det tidigare, om vi uttrycker oss lite hovstamt. Men när man har den här på bild då, eller på film, övervakningsfilm. Man filmar alla hela tiden där alltså. Och patientsekretessen, den har man ingen. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. I det, alla oändlighet. Men så kan man ju säga så här då också. Och om man nu ser att en har gjort det här då. Och ertappas med det. Hur många fler finns det då? För det här var, kan ju knappast vara den enda på hela planeten. Det finns ju några till. Hur snabbt dök det där upp? Varför dök handel med falska covidpass upp så snabbt? Det var ju otroligt snabbt alltså. Mycket speciellt. Mycket speciellt. Man kan säga så här, anar man inte att det hade varit i säcken och kommit på sig då, ja, då hade man huvudet under armen istället, verkar det som. Ja, för det är ju så att de här sjukvårdsanställda som inte har torskat då för fejkvaxning då, och det lär ju finnas några stycken om man uttrycker det som så. Ja, de redovisar ju inte det vad de håller på med, såklart inte. Och hur vet man då vad som är vad? Det gäller ju som sagt att ha dinos också. Att man har rhinos, det är ju som det är. Liksom. Det, ja, får man ju städa också, såklart. Ja. Men det gäller ju alltså att infiltrera till andra sidan också, helt självklart. Helt självklart är det så. Så gör man alltid.
Ja. Och om man då ska till exempel göra en militär insats mot Sverige, vem det nu än var, månde, men utom Ryssland då, någon annan då, säger vi hypotetiskt då. Så, ja. En fördel måste ju vara om man är NATO-entusiastisk, den här killen då, eller de här killarna som man ska försöka få över. Till exempel då. För det är ju inte Ryssland alltså, det är någon annan. Ja, och det är nog inte Kina heller, nej. Ja, då blir det nog inte så mycket kvar där och egentligen kan bara, det kan ju liksom bara vara så. Mm. Och de här människorna då, de kommer ju naturligtvis inte tala om vad de håller på med. Lika lite som de andra sjuksyrorna som håller på att ge falskvax. Eller fejkvax då, fejkvaxar, ja. De anmäler sig inte någonstans. Och hur vet man då egentligen hur många som är vaxade? Det vet man ju inte, det är ju det enkla svaret. Det vet man ju inte, man har inte en aning. Man har inte en aning, helt enkelt. Och det kan man tänka sig att det där mörkertalet, det kan vara betydande. Och hur ska man veta det liksom? Det enda man vet egentligen är att det här PCR-testet ger utslag för corona då, då. Som är liksom kronan. Ja. Och sen är covid arterna då ett antal med underarter och så vidare i det där. Men de har ju aldrig lyckats isolera, de kan inte skilja de här åt helt enkelt. Det går inte att skilja influensan från förkylning från covid-19. Det går inte. Det kan man inte göra med PCR-testet. Så nu kommer det vara så att det är de som har tagit sina booster shots och sitt vaccin som kommer ge utslag. Frågan är ens om det här med vaccinet gör, men de här booster shotsen kanske gör det om de ser annorlunda ut ens. Det, som sagt, det här, den virologiska delen är inte så där jätte längre. Pfizer verkar ha fått en trist uppgift på sin lott i det här och blir väl kanske inte så mycket kvar av dem då i den meningen. Så kan man tänka sig att det är också i det här. Ja, som sagt, det här med falska vaccindoser är precis som med falska covidpass. Någonting som har opinionsbildningsmässiga syften. Det är så. Och det ska man väl kanske inte glömma bort heller då. Jaha, och NATO har fartyg i Östersjön, skrev man ju häromdagen då. Det var närvaro och solidaritet. Och ja, vad ska vi säga? De har också landstigningsfartyg där då. Vad fan är de det för? Ska de ge sig på Kaliningrad? Är inte det konstigt? Va? Ja, faktiskt. Det är mycket speciellt alltså. Ja, någonting så har det svenska folket dömt att upptäcka att välstånd är offrat på den falska solidaritetens altare. Det, ja, som sagt, man får fan tänka till lite här alltså. Det är ju så. Ja. Ryssarna lämnar väl landstigningsfartygen och hit kommer amerikaner. Ja, jag vet inte, men jag tycker det ser konstigt ut faktiskt alltså. Det tycker jag är speciellt. Och ja, det är ju NATOs krigsfartyg HNLMS Rotterdam finns på plats i Östersjön för att visa närvaro och solidaritet med hela alliansen. Det bekräftar militäralliansens talesperson för Aftonbladet. Och vi får väl hoppas då för NATOs skull att man inte blir oense om vad man egentligen ska göra där. För då vore ju ytterligare värre alltså. Vore inte det? Faktiskt. Ja, men då skulle man ju kunna tänka sig att NATO och amerikanerna har olika idéer om hur man ska förhålla sig till utvecklingen i det här. Och de här mindre länderna kanske är väldigt starkt beroende av sin, vad vet jag, kärnkraft eller telekominfrastruktur eller kraftförsörjning eller whatever liksom. Ja. Då skulle det kunna bli lite tråkig utveckling där.
Och är det någon som har tänkt på det här och planerat, då, ja, då vet man ju aldrig alltså hur det här kan sluta. Jo, det vet man, men ja, ni förstår själva, det där är lite lacho. Och som sagt, man får vara lite kall innan man uttalar sig sådär i den frågan kanske. Det är inte som göra som de flesta gör i det här. Och med det sagt, jag menar inte bara att alternativrörelsen är hopplös. Så det är bra att de gör någonting i alla fall. Sådär. Någonting i alla fall. Ja, ja. Och den här Farman bara, vår energiminister. Och ja, kärnkraft kan andra behöva men inte vi. Och det är alltså någonting han säger i sammanhanget här när vi har sjösatt den här utredningen om miljöaspekterna. Miljö- och klimataspekterna på det här med vattenkraften. Det är ju liksom vad det är nu. Och om det är, som till exempel när det gäller Ljungan, då är det 0,5% möjlig marginal att bygga ut mer. Det vill säga, det är helt fullt utbyggt, går inte in någonting mer. Då börjar man ta energi av varandra. Men, ja. Ja, men hur är det här då egentligen? Och om det är miljöaspekter, de här grejerna, om vi ska följa då den här taxonomin då som EU håller sig med. Ja, då är ju vattenkraften borta inom en liten stund bara. I det här. Den kommer ju aldrig visa vad den ska. Och de här utredningarna är ju inte, det är ju vad det är då. Naturligtvis. Och ja, vi hamnar där vi hamnar helt enkelt. Och det kan man väl säga då att om vi nu förstör miljön helt och totalt och Östersjön är helt död och borta och sådana här grejer. Ja, då är det ju så. Faktiskt. Då kan vi hålla på med att rädda vårt klimat bäst vi vill då. Ja, och ja, vad ska jag säga? Facebook inför valåret då. Det är mycket som pratar om det här med val och det ska... Ja, val bygger inte alls på att folk är medvetna om vad de gör för några val i den meningen. Det är det ju inte. Alltså, en demokrati är den primära grunden för demokrati. Det är en tillräckligt upplyst och medveten befolkning alltså. Annars är det ju inte det. Det är liksom inte bara själva rätten att stå och skräna vad okvädes visar hur som helst. Det är ju liksom inte mycket i demokrati. Och ja, någonstans så måste man faktiskt fatta det här nu. Och det är ju lite udda då, det här man säger så här på SVT, att Facebook inför valåret och vi kan aldrig luta oss tillbaka. Och det är ju lite knäppt, eller tillknäppt skulle jag säga snarare alltså. Vad är det de säger för någonting, dårarna? Säger de att ett enskilt intresse tillåts alltså att kunna påverka valet i Sverige? Det är ju, för annars hade de ju inte behövt bry sig. Det får de ingen mer betalt för. Nej. Är det lämpligt det? Att Facebook ska uttala sig om alltså säkerheten i valet? Jag menar, de här säkerhetstjänsterna, har inte de någon... Hur fan är det här egentligen? Är det bra om det är så här att Facebook bestämmer rent utav? Eller en sån här artikel i SVT, vad är... Är den kanske till för att folk ska reagera på att... Ja, men Facebook kan väl ändå inte... Man låter ju inte dem ha hand om folkbokföringen eller... Så det gör man ju inte liksom. Nej. Det gör man ju inte. Och det kanske man ska tänka. Kanske meningen är det man ska tänka på faktiskt. Ja, ja. Ni hajar själva. Och myndigheter röstar mot valpåverkan inför höstens val. Och det är tydligen någonting som har förändrats i det här då. Och det är ju lite grann det här. Det är SVT det också. Och det har ju liksom blivit det här att ironin har övergått till sarkasm i det här. Det är ju fan löjeväckande alltså. I höst går Sverige till val när nu kraftsamlar gamla som nya myndigheter mer än någonsin för att upptäcka påverkansförsök från andra länder och minimera riskerna för felaktiga rykten om valfusk. Det svenska valet är säkert, menar valmyndigheten, som dock ser risker. Ja, jag vet inte om det ska, det går inte att få det mycket tydligare eller mer tydligt i det här. De publicerar sådana här typer av nyheter nu och det är som vi har sagt hela tiden, alltså där gäller det perspektivet och så gäller det de kringliggande perspektiven och så gäller det alltså parallelliteten i sekvenserna då. Vad händer, vad och när, så kan man korstabulera det här och så kan man se då någon har sökt synergieffekter och får ytterligare ett perspektiv längre bort
eller utanför då, där man får en eftersökseffekt i det här. Mm. Och nu kan vi ju bara liksom kallt konstatera då att när det kommer så här, det är bara att sitta och lägga pussel helt enkelt och stoppa in de här, så har, då finns det ju ett mönster i det här. Och då sitter ju den här geopolitiska utvecklingen ihop då, ända ner till Ukraina upp från Sverige, eller ner till Svarta havet då. Det sitter ju liksom ihop. Och sen kan man ta den politiska delen med val och såna här grejer. Och det är ju heller inga konstigheter. Man kan ta det här med energifrågorna och då får man in allt möjligt i det här helt enkelt. Allt ifrån Tjernobyl till Hunter Biden helt enkelt. Och en och annan fuskig typ i övrigt också så att säga. Det är inte så särskilt svårt nu att lägga ihop det här. Och så kan man ju dra det ytterligare en del då och koppla tillbaka till den här situationen som jag har beskrivit nu då. Och tänka sig så här att ja, men om det nu är så här att Hunter Biden och de här gubbarna har hållit på så här. Och varför sätter man inte dit dem återigen alltså? Det måste komma i rätt tid sekventiellt alltså. Det går liksom inte att göra. Och sådana här dumheter med att hålla på med arresteringar då. Och sådär. Det är bara... Nej. Det går inte att funka inte så. Helt enkelt. Alltså vem som helst kan skapa och bilda eller den logiska kedja som leder till grund liksom. Det är bara så. Och ja... Att man nu ändå, hur kommer det sig att serverhallarna står där för Facebook till exempel, som tydligen kan påverka då, i någon mån. Ja. Vad är det här för något? Hur är det med telekominfrastrukturen i de här sammanhangen? Betyder den någonting, den kontrollen? När Donald Trump säger så här att nej, men det här med Verizon, det är ju värdelöst liksom och så. Är inte han någon svensk före detta Ericsson anställd? Är inte han där på något sätt liksom? Eller? Nej. Men är det ens rimligt att tro att det inte var riggat rakt av för att allt ska hamna just i den här situationen? Och nu är man ju i USA så långt fram att man konstaterar att nu säger man ju till AT&T då att då måste ju ni göra någonting åt det här. Men det visar sig med tiden då att det kommer ju visa sig att nej, men AT&T kontrollerar faktiskt inte det här på det sättet. Den telekominfrastrukturella kontrollen den ligger hos någon annan part. Och jag tror vi de flesta har klart för sig vilken part det är i det här laget. Ja, som sagt. Och larmen om självmordsförsök ökar kraftigt och vad ska vi säga då? Vi såg det aldrig komma. Den psykosociala ohälsan kommer ta sin tribut och det är många människor som tycker det här är jobbigt, det har vi sagt återkommande. Alltså det här kommer bli den stora delen av den här prövningen som kommer när människors värderingsgrunder, alltså de känslomässiga grunderna, fundamentet i människor, försvinner. Allt det de tyckte var bra, det vill säga plånboken full, försvinner. Och det går inte att göra någonting åt. Det finns visserligen kvar lika mycket allt som fanns där redan från början, eller har alltid funnits, men det blir inte värt något längre. Då är det som det är. Kort sagt. Ja, den tysta frysta licensavgiften kan leda till minskade intäkter på motsvarande 25 miljarder kronor de kommande åren och tvinga BBC att skära ner ordentligt. Det handlar om att Johnson stryper BBC eller BBC för att rädda sig själv, och det är Labour som anför det då i England och Storbritannien. Och vi har ju sagt rätt många gånger också att Boris vet hur man spelar för att vinna. Och vad den här själva vinsten består i för någonting. Det är kanske dags att tänka lite grann på överraskningsmomentets effekter. Man annonserar alltså inte innan om man ska göra saker sådär. Det gör man ju inte. Men det här BBC är rätt kraftigt beroende av det här Red Bee Media alltså. Och så här efterhand med alla de här åren på ryggen eller nacken i de här sammanhangen så börjar man ju kunna konstatera det att det handlar mest om att liksom vara trägen i det här letandet och slå saker och googla och heja och
Det är ju det, och ibland får man ta fram de gamla böckerna här bakom ryggen och såna här grejer. Eller några till faktiskt finns, men ja, sådär. Uppslagsverk ska helst vara före 1937, ska jag säga först som sist. Där, för där blir de påtagligt mycket sämre. Ja, sådär. Med det svenska statens informationsstyrelse i farten då. Eller embryot till i alla fall. Ja, ja, som sagt. Det här handlar om det gamla vanliga gänget alltså, och det är Red Bee Media i det här sammanhanget. Och ja, det kan man ju tycka, men BBC är ju liksom Royal Albert Hall. Ja, det var inte bättre än så. Det var inte bättre än så. Några hade hunnit emellan för länge, länge, länge sedan. Jaha, pensionspengar lånas ut till diktaturer och det är ju, låter ju inte så här speciellt bra, men vad som är bra, det är det vi har sagt hela tiden och hållit fast vid, att det här är en jävla ett tjuv- och rackapack, va? Och vi brukar ju för det mesta koncentrera oss på ja, för detta ja, AP-fastigheter då, de fjärde AP-fonderna, för där är det ju varit liksom ruttet som fan, och det finns ett antal jurister där, eller ett par stycken i alla fall, som förtjänar den framtid som kommer om längs dess väg, alltså. Det är bara så. Och ja, det skulle man ha tänkt på en gång i tiden helt enkelt. Jaha, miljarder av svenska pensionspengar lånas alltså ut till diktaturer. Det är de där som plägar använda då Ericsson då och såna här grejer. Mm. Atlas Copco. ABB och så vidare. Ja, och det visar tidningen Arbetsgranskning av Andra AP-fondens placering. Andra AP-fonden har ungefär 2 miljarder placerade i 11 diktaturer statsobligationer. Att ställa ut en statsobligation är ett sätt för ett land att låna upp pengar från allmänheten. I Egypten, Oman, Qatar och Förenade Arabemiraten har Andra AP-fonden köpt statsobligationer till ett värde av mellan 300 och 400 miljoner kronor per land. På listan över andra diktaturer där svenskarnas pensionspengar placeras finns även Kina, Kazakstan. Och sådär. Och ja, som sagt, ni hör ju vad det här är för någonting. Det är ju liksom bara så. Jaha, och arbetet har använt sig av tankesmedjan Freedom House definition av vad som kan betecknas som en diktatur. Andra AP-fonden ska också enligt egen policy följa ILOs konventioner om rätten att bilda fackförening, vilket i princip inte efterlevs i de här 11 länderna som fonden lånar ut pengar till, skriver den LO-ägda tidningen. AP-fonden svarar inte på kritiken på rätt sätt, eller för de svarar på kritiken så här, att ibland annat genom att peka på att den aktivt arbetar för att påverka utvecklingen till det bättre. De måste vara där alltså för att göra det. Aha. Och som av en jävla anledning så finns det någonting annat där också. Alltid. Och nu har det ju gått så långt så när jag sitter och rabblar de här jävla länderna så vet ju ni om förhållandena där redan. Och nu handlar det om att fler ska få de här, eller får sig de här förhållandena till livs alltså. Bli medvetna om dem. Sådär. Jaha. Och det där resonemanget är så genant på så många olika nivåer, upplever jag. Det är ju inte så att AP-fondernas obligationer är öronmärkta för demokratisk utveckling, säger människorättsjuristen Parul Sharma. Och ja, nej, det kan man ju inte säga. Så kan det inte vara, så det är bra med det. Och återigen alltså, det här är ju då på Dagens Industri. Vad fan har hänt? Vad fan har hänt? De är tvungna. De tvingas att hjälpa till. Mm. Och ändå så lovade Donald Trump i lördags att nu inom kort skulle det komma stora överraskningar. Ja, det är ett överraskningsmoment alltså. Ja, ja. Jaha, kommunen i Kalkutta då, i Sundsvall, sålde femrumslägenhet eller våning på Storgatan. Budgivning gav stor prisökning. Kommunen höll sig alltså med bostadsrätter. Ja. Det är ju speciellt. Vad gjorde de det för? Och sen har de naturligtvis kommit massa förklaringar, men man kan säkert gå igenom vem som har hyrt de här lägenheterna då, eller betalat för hyran. Eller ännu värre, som kommunen har betalat hyran för under
lång tid. Jaha. Kan det vara så? Ja, ja. Det kan man ju undra över och det kommer garanterat att komma fram. Som sagt, det här med Durham är viktigt och ja, det är ju märkligt det egentligen att inte Joe Biden har gjort någonting åt det där, är det inte det? Borde inte han tycka att det där borde avslutas ganska snabbt? Det gör han inte. Varför gör han inte det? Hur kan det komma sig? Ens? Ja, enslinjer, det är ju liksom ungefär som ett kornsiktet gevär eller sådär. Alltså. Enslinjer, alltså två punkter så här. Alltså. Ja, sådär, det kan ni tänka på också. Man kan ta det i höjd också. Så det, så. Ja, det är ju lite speciellt får man väl säga kanske. Jaha. Och ja, Investor äger Ericsson och de ligger främst inom 5G. Investor äger Saab som samarbetar med Boeing och Saab och Ericsson har utveckling och samverkar inom försvarssystem och Boeing säger sig ha problem med höjdmätare som störs av 5G. Och då uttrycker vi oss här, okej. Okay. Och sen okej okay igen. Det kan inte vara så där skitsvårt nu alltså. Det kan inte vara. Faktiskt. Och det är, blir bara tätare och tätare också. Snart får vi och snurra på samma plats helt och hållet. Jag tycker vi gör det nästan nu. Men vi snurrar vidare då lite grann. Cologix har samarbetat med Telia Carrier. Alltså Telia, det är ju ett företag det där som Fiskögat Nyberg var i farten med. Han med Gulnara Karimova och Kazakstan och de här prylarna som är Kazakstan i ropet nu och Gulnara var ju i ropet lite tidigare då. Och det var, han fick ju ingenting för det. Och det var naturligtvis ett målande exempel av hur svenska rättssystemet fungerar. Det var aldrig meningen att han skulle få någonting i det här heller. Men han får tids nog det han ska ha. Ja. Kanada då är Telia Carrier-land och vad betyder det? Det vet vi ju faktiskt egentligen i till exempel då från Kazakstan vad det här är för någonting. Det är ju liksom och de svarar alltså då för 65% av den globala trafiken i trådarna då, då de stora kablarna. Ja. Det kan man ju tänka sig spelar en roll. Och det sitter alltså ihop med det här LM Tell då. Det är Lars Magnus Eriksson och ja, Telia då, då. Som man gjorde ett bolag av för länge sedan på 70-talet och 60-talet kanske till och med. Ja, och sen så är det borta liksom på något vis i svensk sinnesnärvaro. Det finns kvar utomlands bolaget men här går det knappt att söka på det ens. Det är konstigt. Det är lacho. Men det är så i alla fall. Och ja, samarbete markerar Telia Carriers första POP i västra Kanada, vilket ger Cologix och Telia Carrier kunder låg latens tillgång till Telia Carriers fiberryggrad, alltså anslutningsmöjligheter. Det är ju liksom någon form av bärande del då alltså i det här. Jaha. Och sen finns det växlar och såna här grejer också då. Mm. Ja, vad kan det vara för några som kontrollerar det här egentligen? Mm. Skulle de få vara med i Five Eyes? Om det ens, nej. Nej, vi behöver inte dra det dit än. Ni förstår det själva. Och ja, som av en händelse pressas även Kina med en liknande situation som Ryssland har med Ukraina och Nordkorea skjuter missiler och japanerna funderar på att stänga in Tokyos invånare där. Och samtidigt har vi den här historien i Arizona och snart är det OS i Peking som både SVT och Ericsson ägda TV4 bojkottar. Ja, vad ska vi säga? Det handlar om en amerikansk kärnkraftdriven ubåt som för, ja, en ovanlig visit i Taiwan i det här. Tänk om det planerar. Tänk om den amerikanska militären finns med i den här planeringen. Tänk om det finns svenska militären med i den här planeringen. Mm. Ja, alla de här militärerna har ju alltid då så att säga
på många på insidan av militären har ju förstått vad det här är för någonting, såklart. Jag menar, man förstod ju vad det var när man gjorde det här mot Saddam Hussein och Irak. Helt självklart. Och varför Jan Guillou sitter och skriver sådana jävla korkade artiklar. Det liknar ju fan ingenting. Det enda säkra sättet att inte få Saddam Hussein utlämnad på trappan, vilket man hade anmält påpassligt nog på, i förväg, att det var anledning till att man gör invasionen då, var Saddam Hussein och hans två söner. Jaha. Och generalstabskåren, då satt och kollade på porrfilm eller vadå? Nej, för om det hade varit så att de hade haft en möjlighet, då hade Saddam Hussein och hans söner stått på trappan när första pansarfordonet rullar fram liksom, efter förbekämpningen då möjligtvis, eller när förbekämpningen började, man ställt ut honom på linjer, eller, ja, landsgränsen alltså. Det är bara så. Så enda sättet att undvika det, det var att ha Saddam Hussein själv. Ja, för alla då som inte fattar varför de här rättegångarna var låsta, man har aldrig hört om man sa såna här grejer. Mm. Men det är så det går till, annars får man dem utlämnade bara. Och så blir det inget krig, och så blir det ingen invasion. Och så blir det ingen möjlighet att hålla på med och administrera det här med arabiska våren. Vapenförsäljning, bygga en jätte logistikcentral, den amerikanska ambassaden i Bagdad och så vidare. Det här går om intet då. Och det är alltså den sidan, djupa statens sida, har också en otroligt lång planeringshorisont. Det är så. Och det får man fan komma ihåg här nu. Ja, ja. Men som sagt, det är många som förstår och det är jättebra alltså. Och vad ska vi säga? När det kommer till Ukraina så är det ju någonting som vi har beskrivit då i en hel evighet, kan jag tycka ibland. Alltså, och ja, den hänger med och vi har ju sagt att den kommer ju rulla in där och då kommer det bli så också. Det verkar otroligt svårt att se att det här inte kommer slag i slag så att säga då. Det finns ju några olika, vad ska vi säga, ja, ironiska spetsfundigheter, några poänger att göra i det här som skulle vara tjusiga. Så stillpoäng helt enkelt. Finns det några stillpoäng att ta i det här? Helt säkert. Jaha, och vi har ju skrivit om det mycket. Och det är med Clinton och det är med DNS och det är med Seth Rich och det är Barack Obama och det är Biden och det är allt möjligt här och så vidare. Men det är bättre om ni läser er till det och tar på sökrutan på bloggen i det här. Det finns precis hur mycket som helst alltså. Och ja, det var ju den här antikorruptionsbyrån man skapade då och där var det naturligtvis en, precis som den svenska ekobrottsmyndigheten eller finansinspektionen, det är liksom samma modus operandi, det är helt självklart och det måste man som svensk nu nästan ta som ett axiom att det är precis så det alltid blir av förklarliga skäl helt enkelt. För annars skulle inte Nyberg och det här gänget kunna hålla på som de har gjort alltså. Nej. Och om det inte var så, så skulle inte SEC och amerikanska justitiedepartementet ha kontroll på Ericsson idag. Nej, men det har de. Ja, så är det. Jaha, och vi har, jag vet inte om det är någonting som egentligen är nytt idag. Det är ju liksom, mycket av det här är ju gamla grejer som... Ja, det är ju ända bak till, ja, 5 år gamla liksom och sådär. Och till och med ännu äldre ibland. Så det här är ju liksom, man tar inte det heller. Det är lite grann som att försöka förklara en föreläsning i varje mys. Det går inte, det blir lite för mycket helt enkelt. Men ja, det finns ju några komiska kolomojusker och här och det är lite roligt. Sådär. Det finns en massa kul grejer också. Men, ja, som sagt, annars är det ju mest speciellt alltså så. Och det man kan nämna någonstans i det här, det är ju det här med att den här Russiagate-historien och det här med Donald Trump och så vidare, det var ju egentligen alltså en artikel då i, om jag tror, Wall Street Journal alltså, som gick och den var ju uppe 4 år innan. Hela den storyn alltså, det var ju liksom en... Mm. Hur fan kunde det gå klart? Ja.
De som visste att göra någonting åt situationen, de var i alla fall stacklade så det räcker då. När det där kom så är det säkert. Och sen skulle det här spelas ut opinionsbildningsmässigt. Det är helt säkert. Och det får man väl tänka lite på i det här. Alltså att det är någon som har tänkt till ordentligt här nu. Ordentligt, ordentligt, ordentligt. Och ja, många grejer är ju liksom kopplade till ekonomi och det är Hillary Clinton Foundation och det är de här historien med alla barnen som finns och så vidare och så vidare. Det är, ja, men allting är samma tema ändå alltså. Sen är det så att säga olika känslokosmetika som klabbas på det här. Och jaha, vi får väl se hur lång tid det tar i de här delarna. Och en annan detalj som var igår tror jag det var, så är det ånyo dags att kunna söka på Deep State på Google Maps och konstatera att det ligger där igen då som är förleden. Och det är ju faktiskt lite anmärkningsvärt att det går att göra så nu. Kanske säger någonting också naturligtvis för den amerikanska publiken. Ja, och Estlands varning kring de ryska kraven får inte gå i fällan. Och där kommer ju det mycket riktigt som vi säger så här. Och det här säger ju faktiskt hon, om inte rakt ut så säger hon faktiskt det ändå. Och Estlands varning kring ryska kraven får inte gå i fällan och spända läget och Rysslands krav, som bland annat innebär att inga nya länder får ansluta till NATO, innebär den största säkerhetskrisen sedan kalla kriget. Det säger Estlands premiärminister Kaja Kallas i en intervju med SVT:s Agenda. Kallas säger att hon inte ser någon ökad risk vad gäller rysk militär inblandning i Estland. Aha. Eller i de andra baltiska länderna. Hon varnar samtidigt för att ge efter för kraven eftersom Ryssland då skulle känna att de uppnått något kring problem de själva orsakat. Mm-hmm. Vi måste komma ihåg att det här är en fälla som vi inte får låta oss fångas i. Mm. SEC och Nordiska Banker, Penningtvitt, Alice och Knut Wallenbergs stiftelse, Estonia, Ericsson och så vidare i det här. Mm. Tänk vad konstigt. Återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Mm. Ja, ja. Mm. Ja, vi får väl se vad som händer i det här. Och ja, Kanada har blivit kanadensarna i alla fall har blivit ombedda eller beordrade då att undvika Ukraina. Och det är ju som det är med Rosatom och ukrainska flighter och från Iran och ja, Ericsson 5G, Boeing och hela det här. Det är ju som, ja, det är ju vad det är liksom. Det går ju bara ihop hela tiden och det är inget annat. Jaha, och det här med 5G då, frekvenserna kan enligt FOA störa ut höjdmätaren. Passagerare uppmanas undersöka hur vädret är där de ska landa och hur status är med 5G med flygbolaget. För det kan bli fel på systemet vid inbromsning vid landning. Och jag vet inte vad man ska säga så här att... Det handlar om att driva opinion i USA där frågan reser sig nu. Vem står bakom den här tekniken egentligen? Och det är ju lite grann som vi sa det här tidigare med Verizon och det här AT&T. Alltså det handlar ju om att exponera. Först sa man ju då att det var techjättarna och det här. Och sen kommer man på att det går ju inte. Alltså det måste vara den här providern då. Alltså internetprovider alltså, som är liksom någon form av, men så kommer det ju fram då att nej, det är inte det heller, det är inte Bahnhof liksom, så de har inte så mycket med det där att göra på det viset egentligen, det är någon annan som styr alltså, sådär. Ja, det är den här telekominfrastrukturen alltså, som är problemet i det här på något vis, alltså det är hårdvaran där och det går liksom inte för Bahnhof att ge sig ut i bland nätet sådär, växlarna och det där, de är ju en nivå ovanför eller under, hur man nu väljer att se det. Ja. Och det här är ju naturligtvis en oerhört speciell fråga att pedagogiskt implementera i människors förståelse då. Det är ju liksom, det är ju gjort så för att inte vara
möjligt, lätt att göra så, helt enkelt. Och ja, det är, ja, att Ericsson är svaret på allt det här, det vet vi ju, och det vet de flesta i USA snart också, tätt följt av övriga världen, och möjligen så går det till och med långsammast i Sverige, även om vi vet mest. Alltså, vi vill ju bara inte tro att vi har varit så in i helvete dumma i huvudet. Så det är skamsigt, det är skämsigt helt enkelt. Ja, och det är ju naturligtvis rätt så dramatiskt när det tar sådana här vändningar. Och när Mike Lindell hävdar numera att de har tillräckligt med bevis för att stoppa in alla som har medverkat i det här fusket när det gäller det amerikanska valet på, har de stoppa in dem på livstid, alltså fängelse. Och det kan man ju säga, det låter ju länge. Det låter ju länge. Mm. Det känns som att det är någonting stort som står för dörren, alltså. Och någonting som kanske är så jävla stort. Så hela jävla väggen kommer in, alltså. I det här. Det räcker liksom inte med karmarna bara. Det tycks vara ett riktigt as till Åbäke som det ska tas ansvar för. Ja, det är ju lite lustigt. Men allting är frid och fröjd. Valmyndigheten är nöjd där i Sverige. Det är lovande helt enkelt. Vi kommer ihåg när det här var i ropet och Mike Pompeo sa så här då att ja, kontrollera den globala telekominfrastrukturen är en kritisk del då för kommunistiska partiet Kina då, för att dominera och manipulera framtiden alltså. Och ja, utrikesdepartementet har så att säga drivit och lett en global kampanj för att koppla bort då det kinesiska kommunistiska partiet från det här och deras då proxies som Huawei och ZTE och så här, från kritiska nätverk. Och ja, de har vänt på det här, sa man ju en gång i tiden här, och det är ju liksom lite speciellt alltså. Ja, för något år sedan så där. Mm. Men vi kommer ihåg det faktiskt, så det var lite speciellt alltså. Och vi kommer ihåg då att Ericsson är drivkraften bakom det här Network Society då. En världsledande kommunikationsteknik och tjänsten då för att, ja, till exempel ja, eller vi ska säga så här istället, långsiktiga relationer med alla större telekomoperatörer i världen, och det gör det möjligt för människor, företag och samhälle att uppfylla sina möjligheter att skapa en mer hållbar framtid. Och det, ja, ni har ju hört det här svamlet liksom så många gånger, så det liknar ju fan ingenting snart tror jag. Och ja, med 115 000 yrkesverksamma i 180 länder kombinerar global skala med ledarskap inom teknik och tjänster. Ja, vi stöder nätverk som ansluter mer än 2,5 miljarder abonnenter. 40% av världens mobila trafik och överförs via Ericssons nätverk. Och våra investeringar i forskning och utveckling säkerställer att våra lösningar och kunder står främst. Alltså. Ja, alltså, antingen kan man ju läsa på hemsidan, Ericssons hemsida, och kan man ju inte det. Och antingen så är det ett gäng lögnhalsar och som man nästlar sig in då i. Det är det ju för sig. Alltså, men ja. Kom igen nu här, det är inte läge liksom nu längre. Det blir som det blir här den delen, det är ingen snack alltså. Ja, sötebrödsdagarna är förbi, rusta för sämre tider, historiskt höga elpriser, inflationsbrasa och boräntor som snart väntas stiga historiskt höga, hör man ju någonstans här bland emellanåt kanske. Ja, inflationsbrasa. Det har strömmat in mer pengar i ekonomin, och det har gjort att priset på el har gått upp. Alltså prishöjning är inflation alltså. Så det går inte att höja pris annars. Fördyrade omkostnader i produktionen till exempel. Det är inflation alltså. Nu måste faktiskt till och med en svensk snart kunna förstå att det är inte alls det. Det är inte alls det. Inflation, det är ökning av mängden betalningsmedel i det här, det är ett inflöde som skapar det. Ja, det flödar in alltså. Inflöde. Varför håller man på med sån där? Ja, gissa två gånger. Därför att om människor förstod det här, då skulle det här systemet vara en kull för länge sedan. Jaha,
Och dåligt väder var det i natt, det blåste ordentligt. Och som sagt, den här stormen är över oss. Vi kan konstatera att Bifrost har väl varit lite i farten på någon natt här i Stockholm. Och, eller om det var, kanske det speglas i valkyriernas bröstharnesk eller hur så. Kanske, nej, jag vet inte. Sådär. Mm. Det går dåligt för LKAB. Med otur. Vad var de det för? Konstigt det där med Kirunavara och Lossavara faktiskt där. Otroligt märkligt. Undrar vad som finns i alla de här gångarna numera. Det är ju lustigt. Man har inte fyllt dem med något väl? Ställt undan saker, jag vet inte. Ryska legosoldater störtar militärjuntan i Mali. Det är ju som sagt i fredags var det stora demonstrationer i Mali mot hårda sanktionerna som den västafrikanska samarbetsorganisationen ECOWAS infört mot landet. Men protesterna riktas också mot Frankrike som har trupp på plats mot islamiska terrorgrupper. De här islamiska terrorgrupperna, det är någonting som västvärlden har finansierat själva naturligtvis. Och det känner alla till nu, det är den här historien med ambassaden i Bagdad till exempel, den irakiska eller amerikanska ambassaden i Bagdad ska jag säga. Och det är därför måste man ha bort Saddam Hussein till exempel, man måste ha det här jävla kaoset för att kunna administrera de här islamiska terrorgrupperna. Det var till exempel det som Hillary Clinton höll på med i Benghazi, som var där Benghazi Gate och så vidare. Och det här kommer också rullas upp och det hänger ihop med Durham det också. Tro inget annat. Han kommer öppna många sådana här Sassman-fönster vad det lider. Helt säkert. Nu finns också ryska Wagner-gruppen i Mali, vilket försatt FN som har stor styrka på plats i ett osäkert läge. Många frågar sig varför soldater från omvärlden ska vara med i det här. Och det kan man ju ställa sig frågan. Carl Bildt tycker till exempel inte att det ska finnas något internationellt deltagande i den regionen längre. Och det är ju märkligt, det är anmärkningsvärt. Han byter fot hela tiden nu. Ordentligt också, konstigt. Vad kan det bero på? Det är lite grann som Alex Schulman och ja, men sådär. Lena Melin och det här gänget. Jan Geo. Konstigt. Ja, på en gång också allihopa. Ja, det ser ju svenska kappvändare. Knappast. Men visst, egennytta, absolut. Det var så stor i andra änden den här gången. Något helt annat. Garanterat. Ja. Och plattformarna är vad det är. Och Carl Bildt, han twittrar på som sagt och han har haft kuken i Kiev verkar det som. Men inte riktigt kanske, men han skrev något om det. Och jag tolkar det som att resten av de här bokstäverna var lite svåra. Men så får man väl säga också, det där går ju faktiskt säkert att få ut någonting vettigt av om man sätter sig ner och pillrar lite mer som ett krypto ungefär. Sådär, och ja, det är nog ingen tillfällighet här heller. Absolut inte. Så någon får väl göra det. Helt enkelt. Jag uppmanar er att göra det. Så får vi se vad det blir av det. Jaha, och vi kommer att iscensätta en comeback som ingen har skådat motsvarigheten till någonsin, sa han i lördags. Hej och hå. Var inte det lite pretentiöst? Mm. Ja, man kan säga så här, det lämnas inte så där in i helvete många möjligheter till övers nu. Alltså. Det är någonting som kommer att ske och det verkar vara någonting som vi kommer att iscensätta en comeback vars motsvarighet ni aldrig har skådat tidigare. Eller ingen har skådat tidigare med. Jaha. Men då är det ju en rejäl grej. Och så är det överraskningsmoment. Ja. Börjar det bli liksom aldrig någon aldrig skådat tidigare. Vad kan det vara?
Ja, vad kan det vara? Jag tror den här bilden på de här fyra herrarna med den här globen. Jag tror inte den kommer vara helt ute och cykla liksom. Den kommer ha någonting med det där att göra. Det är jag rätt säker på faktiskt. Någon som också har någonting med någonting att göra, det är när Ann Linde säger att det är ett otroligt eller oerhört allvarligt läge nära oss. Och som sagt, det är norrsken över syndromets byråkrati vi snackar om här nu alltså. Fast det är varmt alltså. Det är normalt sett inte så vanligt förekommande med norrsken i tropikerna. Eller ens där det inte är riktigt kallt. Är inte det lite tjusigt? Verkar inte det liksom, ja, nordisk mytologi? Det här med den här stenarna och den här killen som är så duktig på runor och såna här grejer. Det är bra grejer alltså. Det är bra prylar att hänga med på. Det är jättebra helt enkelt. FIFA gör succé i alla fall, bröd och skådespel då. Och gör då jättesuccén här, Hugo alltså. Och den djupa korruptionen exponeras och blir uppenbar för allt fler då. Och fascinerande story från Schweiz som FIFA-presidenten Infantino, man hör nästan på namnet där, det är någonting lurt här nu, bosatt i Qatar. Och Qatar, var inte det uppe nyss här någonstans? Var det inte så? Och var det någonting med telekombolag och såna grejer? Kan det ha varit någonting som haft att göra med försvarsmateriel också? Ja, det kan det vara. Det är samma företag hela tiden här, som går igen. Det kanske inte betyder något. Ja, ja. Och vi får väl se hur mycket det här håller streck för. Och jaha, det är en del musik som läggs ner, eller musiker som lägger ner. Och det kan man väl säga är lite, ja, vi ska inte dra det dit här än riktigt. Men ja, det finns värde i de här grejerna någonstans. Och han säger någonstans att han ska arbeta på andra sätt och lägger ner hela den här musiksvängen i alla fall. Han ska göra någonting som är mer viktigt tydligen. Fokusera på det som är bättre. Det är ju så. Det större goda kanske då. Ja, och det är ju lite anmärkningsvärt kanske då. Och det ryska hotet då, det här med den svenska experten som säger då att det är propaganda rakt av, allting som kommer från Ryssland. Och svenska experter är just svenska experter. Precis som sovjetiska professorer i planekonomi var just sovjetiska professorer i planekonomi. Så är det också. Och ja, de ska behöva inte mer medlidande. Det finns inte kvar nu sovjetisk planekonomi på det sättet. Så man behöver inte ge någon medlidande för att de satsade allt på fel häst liksom. Det kommer finnas rätt många svenskar som har satsat på rätt fel hästar, kan vi väl uttrycka oss lite blygt i alla fall att säga. Jaha, bolagens vinster som bås öka, expert varnar för bakslag. Ja, vad ska vi säga? De här bolagen gör ju ingenting. Whatsoever, det är ungefär som Cervenka sa i början. Det här är ju liksom inga ekonomier som, alltså det är byggt på någonting som inte är på något enda sätt alltså. Det är ju inte ens tulpanlöksbusiness det här alltså. Det är helt hopplöst alltså. Ja, och ja, skenande elpriser och skenande inflation hotar hushållens tjänster, tycker Samnytt, som inte är några större ekonomiska experter, verkar det som då, eller experter, det kan man ju vara ändå faktiskt utan att kunna så mycket om det. Men det här med inflation alltså, elpriser, skenande elpriser och skenande inflation, jag höll på att säga inflammation. Ja, vad är vad här egentligen? Och möjligen är det så här skrivet så här dåligt med någon form av uppsåt då. För att faktiskt folk ska tänka efter. Men vänta här nu. Har de inte gjort ett begrepp här nu för att förvirra egentligen? För att kunna på något sy ihop det andra lite mer i vart fall. Kan det vara så att hela den grejen här med Keynes och så här, har faktiskt en rätt påtaglig brist i att man inte tar hänsyn till vad den inneboende naturen och karaktären av betalningsmedlet för med sig.
Kan det vara så att man har gjort det här med flit därför att det är liksom, ja, jag vet inte. Vi får väl se helt enkelt, vi får väl se. Jaha. Ja, strängare krav på covidpass från flera håll då, och det är ju lite sådär, det måste ju gå åt det hållet också naturligtvis. Det kommer att bli exakt så dyrt att tanka bilen som det behövs för att människor ska välja att ju försöka göra någonting åt situationen. Det kommer att behövas precis så många, ja, stick i axeln eller vad jag kallar för, eller armen, som det behövs för att folk till slut ska fatta vad det här egentligen är för någonting. Så är det också. Och så vidare i all oändlighet. Ja, det rullar in i Nissan en gråkall vind och det börjar skvalpa lite då ute till sjöss. Och ja, vad ska vi säga? Det, en gång, ingen gång och två gånger är ju en gång då. Och som sagt, det här med att man kan googla eller söka på Deep State på Google Maps och hamna på Arsenalsgatan 8C. Alltså. Ja, det känns ju inte som att det är Investor som har kontrollen på det, om man säger som så. Alltså. Ursäkta, men faktiskt inte. Alltså. Nej. Jaha, och den här Ann Linde vill stilla svensk oro. Vi är inte under hot men kan inte utesluta att vi blir det. Det är ju naturligtvis en gränsdragning här. Vad kommer att hända? Det kommer inte hända något med Ryssland i den delen i alla fall. När det gäller det här, ja, någon militär eller motsvarande då. Om det var den här Claesson som uttrycker att vi kommer försvara oss med våld, alltså om det blir. Men nu måste man ju ändå ha en motpart och bedriva det här våldet emot, och vem kan det möjligen vara då då? Ja, och samtidigt som Donald Trump utlovade överraskningar. Och Vladimir Putin, han kör in i landstigningsbåt och så kör han ut dem igen också, för säkerhets skull. Ja. Ja, och han säger att, ja, de som tror att Ryssland kommer bedriva en massa invasionsföretag, ja, de borde ju liksom söka psykiatrisk hjälp alltså. Men det här är ju lite svårt att förstå då. Men man får tänka till lite grann och tänka lite noggrant och länge och djupt. Så ska man se att det där verkar ju konstigt alltihopa. Men det är som sagt, det beror ju på hur, så att säga, de här andra parametrarna då, ekonomin och informationshanteringen. Ja, hur långt behövs det dra då? Behöver man dra det här? Och man måste ju definitivt ha planlagt för möjligheten att man blir tvingad till att hantera det här med kinetiska militära medel. Det måste man ju ha gjort hur som helst. Alltså det får inte stå en omfallsplanering som bara står där liksom och inte är någonting. Det kan inte hända. Nej. Och i det fallet så måste det leda till en uppfyllnad av de långsiktiga, alltså de strategiska planerade effekterna av vad Ryssland vill ha. Så. Mm. Det är de som är motparten i det här. Mm. Och antingen är det ju så att det finns inget motstånd mot den djupa staten. Det finns ingen strategisk planering whatsoever. Eller också gör det ju det. Det är ju så det är. Eller också gör det ju det. Och då är det någonting annat alltså. Har folk tänkt? Har de haft datorer till hjälp? Och så vidare. Ja, då blir det vad det blir också. Faktiskt. Ja. Det är inte så att jag kan sitta och räkna ut sånt här och ingen annan på jorden kan det. Det är inte så. Alltså. Utan det är helt säkert så att de krafterna, de har enormt mycket mer resurser och ja, är förmodligen rätt mycket mer träffsäkra på lång sikt i alla fall. Kort sikt är ju inte riktigt lika svårt då. Jaha,
Och extremväder i de svenska och norska fjällen kan leda till tusentals rävar, rådjur och harar dör. Även gnagare och flygfän och andra smådjur ligger illa till. Det varnar Världsnaturfonden naturvårdsexpert Tom Arnbom. Och här snackar vi ju alltså då, ja, det är miljön och det är klimatet och det här alltså. Men älvarna, de är bra, långsiktigt hållbara. Det är ingen försämring på miljön i Östersjön. Östersjön spelar för övrigt ingen roll för ja, varken miljö eller klimat i något som helst sammanhang. Nej. Så det är bara tömma skit i den då, eller? Ja, om den är död eller levande, det spelar heller ingen roll. Nej. Ja, det tömdes ju en del skit i Sundsvalls hamn. Det ska man inte säga. Om det var 69 000 ton kvicksilver, då var det inte så mycket. Nej. Ja, ni med vet ju själva, det här blir lite tokigt alltså. Och ja, vad ska vi säga? Malis ex-president död avsattes i militärkupp. Och ja, Mali. Sveriges natur, eller så att säga, Afrikas naturresursrikaste land då, eller det är bland dem i alla fall, ja, tillika Afrikas fattigaste då, naturligtvis. Vad beror det där på? Vilka finns var? Vilka intressen? Vilka verkar var? Varför? Hur kommer det här sig? Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Snart har hela jorden upptäckt det, och då är det ju jävligt pinsamt som svensk att inte fatta det när hela jorden fattar det. För det är inte så att de inte kommer göra någonting åt saken. Det här systemet som är nu då, och man pratar om de här problemen då med inflation, man pratar om skuldsättningen och vi så låg statsskuld och så vidare. Men det är också så här när det gäller det här, vi har ju exporterat oss rika i den meningen, inte vi då, men de bolagen i alla fall i det här. Och man har kunnat hålla igång det här rimligt länge, sen är privatskuldsättningen oerhört hög då, så det blir ytterligare boja och det tvingar ju fram då att människor måste jobba då. Och får till slut ta vilka jobb som helst för att inte tappa sina förmögenheter som består av skulder. Mm, det är ju liksom, alltså svensken föll på sitt eget grepp då. Den, ja, snålheten bedrog visdomen helt enkelt. Det var så. Det var. Och det blev. Eller som Torsten Nordin sa, det svenska folket, befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd offras på den falska solidaritetens altare. För de menade ju inte ens det. Befolkningen menar ju aldrig att vara något solidariskt. De gjorde det här för sin egen skull i en så stor utsträckning att det här kunde fortgå så länge som det gjorde. Det är ju inte konstigt än så alltså. Ja, ja. Men ni är välbekanta med det här caset vill jag påstå. Ja, Jenny Norberg, hon sitter ju lite där hon sitter alltså i de här sammanhangen. Hon har haft rätt mycket kontakt med också genom åren så där. Och ja, det blir ett enormt pris om Ryssland skulle invadera Ukraina. Betydande, signifikant och verkligt kraftfullt alltså. Och ja, det här är ju lite speciellt. USAs chefsförhandlare använde alla varningsorden i början av veckan när kalla kriget senare utspelade sig i Genève. Rader av bord på varsin sida av rummet, flaggor i mitten. Här skulle ett slags diplomatiskt sällskapsspel utföras. Det kallas för samtal och början på dialog. Alltså. Och från USAs sida var det uttalade syftet att undvika krig, och från Rysslands sida kom lite mer vidlyftiga krav på att NATO måste lova att inte komma närmare och inte göra fler östländer till medlemmar. USA skickar sin bästa förhandlare, 72-årig judisk kvinna som från början var socialarbetare och bland annat förhandlade kärnvapenavtalet med Iran. Hennes motpart var en 10-årig yngre gift tvåbarnsfar som arbetat som diplomat inom ryska utrikestjänsten ett halvt decennium. Båda är numera vice utrikesministrar då alltså. Ja, det här är ju så att säga lite halv speciellt och vice utrikesminister. Det låter som Victoria Nuland där, hon är 72 hon då. Ja. Jaha, och man får väl säga så här, stackars Jenny, det kan inte vara så roligt att hålla på så här längre nu. Hon måste ju skriva sånt som det måste bära emot något fruktansvärt alltså. Och vad ska man säga? Man
Kanske Putin bestämt sig för länge sedan då för att Ukraina är en del av Ryssland och att de är samma slaviska folk som man pratar om. De diplomatiska runderna kan därmed vara mer ett sätt att känna sig för långt USA och beredda och gå och få veta vad det där enorma priset som de talar om egentligen består av för någonting. Ja, alltså man säger så här, man håller sig på Jennys intellektuella plan i den här resonemangen, kan man säga så här, då får man ju verkligen hoppas för hennes skull då att inte det försiggår något samarbete som mellan olika länders medborgare då som i en eller annan omfattning och mån försöker motverka den djupa statens existens och fortlevnad. För då kommer det gå tokigt för Jenny alltså. Sådär, och ja, precis, sådär att det närmar sig Iran eller Venezuela scenariet det här alltså, och ja, det är mycket, en del får intecknas åt ena hållet och andra åt andra, så det är, ja, det är så här, och då skriver, kommer hon i alla fall fram till då att ja, en invasion, ett fullsaligt krig i Ukraina skulle så småningom ryssarna vinna, men Ryssland kommer att få hårt USA-stött motstånd och lida förluster under tiden, får EU ta skydd så gott de kan bakom NATO och hoppas att de inte dras in i något här. Det vill säga samma NATO som den förra amerikanska presidenten tyckte var värdelöst och helt enkelt ville droppa. Och samma NATO som EU nyss trodde sig ha en svag idé om att stå mer självständigt ifrån alltså. Men efter den här veckan ser EU mer diffust ut än på länge, medan NATO verkar fungera exakt som vad det uppfanns för. Alltså som en tydlig motpart i det som numera är Ryssland. Ja men alltså de säger ju rakt ut, och vad kan lösningen vara på det här tro? Vad kan lösningen vara på Rysslands problem? Liksom? Ja. Vem vill ha konflikten? Vem är i behov av konflikten för sin existens? Det gäller glasmästarens barn alltså. Återigen, samma sak. Samma modus operandi. Ett standardförfarande. Varken mer eller mindre alltså. Ja, det är jättekonstigt att de ställer upp på det här. Men ja. Ju mer han hotar och eventuellt också invaderar, desto fler länder börjar fundera över sin egen situation och hur de egentligen ska skydda sig mot Ryssland. Och det är ju sant i så fall. Beter man som ett jävla svin mot Ryssland, då lär man ju få förr eller senare ja, uppfylla något behov. Alltså, det uppstår något behov av skydd mot det där, alltså sitt eget dåliga beteende. Så ett sätt att lösa det på, det är att sluta uppföra sig som ett jävla svin i det här. Mm. Det är ju det. Och sen är det ju frågan om vad gör de här organisationerna egentligen? Vilket syfte fyller de? Och det är precis som underrättelsetjänsterna. Det här, och de verkar ju sitta ihop dessutom. För det är ju ofta så att underrättelsetjänster har någon form av samband med utrikesdepartement och utrikespolitik och så. Det är inte så ovanligt som många tycks tro. Nej, det är ju inte det. Men det är lika förbannat ingenting som särskilt många tar upp i de sammanhangen. Nej, det är det inte heller. Konstigt, vad beror det på? Är det svårt? Nej, kan man inte säga. Nej, det kan man inte säga. Och ändå. Största möjliga tystnad. Tänk vad konstigt. Det är väl märkligt att det blir så. Det är inte meningen. Men det är inte planerat. Det är inte frågan om att skapa någon optik. Det är inte frågan om att göra talande bilder som sätter ord på sig själva. Nej, det är det inte. Absolut inte. Jaha, som sagt, Estland får inte gå i fällan också. Och alla bevis pekar mot Ryssland, säger man då från Ukrainas sida. Och ena sidan i SVT och i RT säger Ukraina att Ryssland är inte alls ansvariga för den här cyberattacken då. Och ja, vad ska vi säga nu då? Nu är det är inte så långt kvar nu. Nu har ju ena rätt och den andra fel. Ja. Och då ska det bli kinetisk militär verksamhet för hela slanten nu då, eller vad tänkte man ha? Och då hände vad då liksom?
Jaha, NATO kan ju inte vinna i alla fall, så. Okej. Okay. Vad ska det bli av det här då, tror jag? Det blir vad det ska och som det ska bli. Det är ingenting att be för. Jaha. Det är ju, ja. I den ryska debatten beskrivs att situationen helt annorlunda än i Sverige. På andra sidan Östersjön liknas NATO vid en banditorganisation som tvingar Sverige och Finland att ansluta sig. Det är inte tal om frivillighet, och där har vi det. Det är faktiskt en rätt så bra poäng här i den delen. Hur många svenska militärer skulle gå med på, eller vi tycker det var bra att ansluta sig till NATO? Ja, det är nog några stycken alltså. Det ska man nog inte sticka under stol med. Så kan det vara. Som amerikanska militären säger till att nu gör vi så här. Vem gör vad i svenska försvaret då? Den här Klasen tänker ta till våld, det är uppenbart. Budén förefaller något mer tveksam. Han kanske har några nätstrumpor han kan dra på sig då. Raj liksom. Eller vad? Ja, men är det inte Lacho? Jo, jag tror det faktiskt. Det här är i alla fall lite sådär. Och om man säger så här då, det behöver ju inte ens vara frivilligt då från svensk vidkommande, för svensk vidkommande. Om det nu behöver gå så långt att det här inte går att hantera informationshanteringsmässigt och via ekonomin. Och om herr Claesson får sitt lystmöte då, så att säga, så är det ju liksom ändå ingen fråga. Så. Nej, det är ju inte det. Ja, Ryssland å sin sida hävdar ju då att varken Sverige eller Finland längre har någon fri vilja i frågan, utan i princip nu tvingas av USA att gå med, och skulle det skorpa till sig nere i Ukraina. Ja, vem vet? Underlivsporslinet kan ju känna sig oerhört pressad. Och det är ju ända ner till Svarta havet och ända upp. Alltså han har ju helt enkelt inte råd. I så fall. Att inte säkra upp Norge. Ja, men han har ju inte det. Så det är inte, du får ju acceptera det. Du går inte att klaga. Det är ju ingen kan klaga. Det finns ju alltså Atlantpaktens 4:e paragraf för vad den är. Så, de kan inte riskera det här med liksom, efter ett sånt misslyckande där nere. Då blir det som det blir alltså. Då måste man ta igen det man förlorar på karusellerna. Gung, gung, som sagt. Ja, eller rull då kanske. Ja, i alla fall, vi får ju se hur det blir, men det finns ju rätt många komiska aspekter på hur det skulle kunna bli nu, och det finns inte så jättemånga möjligheter för så många andra utvecklingsriktningar heller, så det är liksom, det ser ju lite lovande ut, så lite, ja, som sagt, och lovar han då gala och fyrverkeriföreställning på det, inte inom, ja, sån mening alltså, utan det är någonting som vi aldrig har sett alltså, det måste ju gå i kombination, och det handlar ju om de här perspektiven, det handlar om sekvenserna. Det måste ligga sekventiellt riktigt hela tiden ur alla perspektiv för att det här ska gå att genomföra, och det är precis vad det kommer att göra också. Ja, som sagt, LKABs IT-system ligger nere, gruvan utryms, och ja, som sagt, de här gruvorna och den verksamhet som har bedrivits där, det sitter ihop med Cementa, det sitter ihop med massa olika saker här. Det sitter ihop med Krygerhistorien. Det sitter ihop med frikyrkorörelsen. Det byggdes hela samhällen i de här sammanhangen. Hur fungerar de där samhällena socialt? Hur skulle man hålla en rätsida på det där? Hur skulle man kunna hålla kontroll på dem så att man inte, så att säga, tappade kontrollen över den verksamhet som bedrevs på de här platserna? Hur skulle det gå till? Vilket modus operandi använder man? Och så vidare. Vilka psykosociala avarter frodades i de kulturerna som uppstod på de orterna? Det kan man tänka på idag.
brukssamhällena. Fanns det några baksidor? Var allting bra? Det var Lotta på Bråkmakargatan alltihopa. Eller så. Jaha. Anna Dahlberg, Socialdemokraterna hycklar om både NATO och kärnkraften. Och vad ska man säga om det där? Det är väl liksom inte mycket att göra åt det här med den här Anna Dahlberg som håller på. Alltså, ja. Vad har partipolitik med det här att göra nu då? Det är ju det här liksom. Nu är det här bortanför partipolitiken. Och vad ska ett sånt gäng som Sverigedemokraterna överhuvudtaget göra nu i det här då? Ska de börja chatta om invandring eller migrationen? Jaha. Ja, det kommer ju att förändra mycket i grunden. Alldeles säkert. Och det är ingen risk att den djupa staten tar tag i den frågan och utvecklar några nya metoder för att se till att vidmakthålla status quo. Det är ingen risk alls, eller chans, eller ja, vad man nu ska kalla det för. Ja, ja. Som sagt, det är som det är. Malmbergsgruvan är utrymd alltså, och LKAB-system ligger nere. Och den här Stefan Åsberg får ju gå för att vara mer än tillrådligt, vad ska vi kalla det för, intellektuellt ospänstig kanske, eller ja, något sånt där liksom. Ja, stackars Stefan, hans språkliga ansvarstagande, man får närmare intryck att han egentligen inte vill visa sig och vara med om det här i sin nuvarande roll alltså. Och natten mot söndagen var det alltså en oerhört bitter grej för Stefan Åsberg där, för Donald Trump hade det här rallyt i Arizona och det var ju en, ja, déjà vu-upplevelse där då naturligtvis. Det var ju, allting var som vanligt liksom. Han har inte släppt någonting och så vidare. Och hur kommer det här sig då? Och han är bara allmänt orange liksom i huvudet och sen blir allting annat bara som det blir ändå. Det här finns inga planeringar och det finns inga, nej, ingenting sånt. Nej. Men kan Stefan verkligen vara så dum i huvudet? Alltså, det är väl fan svårt att tro alltså. Det måste man ändå säga. Man måste ha gjort rätt dumma grejer efter att man tvungen att ställa upp på det här va. Och ja, frågan är väl nu om sådana Ann och iranska Kajal-Markus och allt vad det är nu som dyker upp. Det, ja, frågan är vad det här är för någonting egentligen. Frågan är vad det är för någonting. Iranska Kajal-Markus. Verkar inte det jävligt konstigt? Han som har gått Wallenbergs ledarskapsutbildningar. Jaha. Men, Iran har väl ingenting med Wallenberg att göra? Men hade inte de någonting med ABB att göra? Var det inte något sånt? Tror jag. Siemens. ABB. Sådär. Eller? Ja, och Ericsson. Jo, så var det, ja. Precis, ja. Och länge, ja. Länge, ja. Precis, länge sedan också. Ja, ja. Ghislaine Maxwell kommer inte längre kämpa för att, ja, hålla näbben stängd i de här sammanhangen. Hon kommer så att säga som det är, säger de nu här. Och det kan man väl säga. Hon påföljde menas, eller meddelas först i juni. Och då säger väl det implicit då att, ja, om den meddelas då är det väl en hel del annat som är klart innan dess då. Kan vi väl utgå ifrån. Så. För man vill ju inte ha några, så att säga, opinionsbildningsmässiga backlash-effekter där hon går fri liksom, ingen fattar varför. Men det kan ju finnas en hel del. Det kan ju finnas rätt rejäla grejer här alltså. Eftersom det är den typen av verksamhet som har bedrivits. Så att det ska vara just rejäla grejer. Det kan man ju faktiskt tänka på här och nu. Så det kan mycket väl vara så att det där blir ingenting för hennes vidkommande faktiskt. Och ja, har hennes pappa gjort sitt jobb under den tiden och gångna åren, ja, då kan det ju bli riktigt mycket. Det ska man ha klart för sig alltså. Det kan bli riktigt, riktigt mycket. Och att inte han skulle ha på Hambro och det här gänget som har finansierat honom. Givetvis inte. Kanske inte just i den bagen liksom med, ja, sex grejer hit och dit, men nog, ja, han visste nog att skydda sig själv om han blev rätt gammal ändå, alltså innan han drunknade. Så han visste nog att skydda sig själv sådär, men sen fick det räcka. Jaha,
Och det är ju som det är då. Och en del sådana här, vad ska vi säga, gökar då i journalistsvängen, de, jag vet inte egentligen hur jävla dålig kan man vara liksom, den där Bert Sundström till exempel. Ja, det är liksom helt otroligt alltså. Man talar om då liksom hur den här militära strategiska planeringen ser ut och man, ja. Fast det känns inte som Bert Sundström är en sån där jättehejare på det där. Faktiskt, inte alls nog räknat. Men det kan ju vara fel uppfattat för den sakens skull. Jaha, och vad ska vi säga? Överord och domedagsscenarier ska inte brukas, men även lättvindiga underdrifter och förminskningar kan skada den nödvändiga förståelsen av verkligheten. På författaren Lars Gustafsson odödliga prosa kallas det problemformuleringsprivilegiet. Ni känner ju ändå i vårt fall, brukar vi benämna det, alltså problemformuleringsinitiativet, eftersom vi vet att halva gänget lever i lögn alltså. Sådär, och tänker vidmakthålla den här lögnen, så det gäller för dem att ha det initiativet. För annars kommer det här gå tokigt, hej vad det går alltså. Och man kan ju skriva om det lite som Tove Lifvendahl gör här. Och makten över tanken som kommer genom språket. Ja, det är vad det är det. Och språket, det finns ju inte så mycket utan ord alltså. Så det, man kan ju bryta ner det också till ord om man vill. Så är man säker på att det inte blir någon missförstånd alltså. Det, Tove är ju trevlig annars och konversera med på nätet och sådär. Och skicka mest till och sådana här grejer. Det är ju roligt och sådär. Men om ekonomin är också intresserad, det är hennes gubbe som är intresserad av det. Ja, och så. Men hon vill inte förmedla några frågor. Kan jag meddela? Det var ju många år sedan jag konstaterade den saken. Ja, i alla fall. Och den som äger beskrivningen av läget kommer sannolikt även att betros med att inneha svaren på frågorna. Ja, det är ju lite som det är här och nu. När det här finns i Svenska Dagbladet, då är det någonting som är helt annorlunda. Den enda instans som för fram de här grejerna överhuvudtaget under åren, det är inte några politiska partier och det är inga alternativ. Ja, det är ett gäng då som vi är nu rätt många alltså, som har förstått det här, och ni flinar ju glatt och naturligtvis och skrev spydiga kommentarer då, och det är ju kul faktiskt. Och ja, precis, det är som det är nu. Frågan om språkbruk är också andra makthavares ansvar. Journalister och politiken utgör i det publika samtalet varandras speglar, och det krävs en del ansträngning av det förra för att inte låta sig duperas av det senare. I det hänseendet krävs lika mycket vaksamhet inför aldrig så sympatiska kommunstyrelseordförande och statsråd som inför ryska presidenter. Och nu är det ju återigen så att det blir ju liksom inte full malla rakt in i det här, i kaklet då, utan det får ju tas med lite steg helt enkelt. Man får ju få folk med sig helt enkelt, bland de här som inte är så där jävla entusiastiska för den verksamhet som vi bedriver tillsammans. Det ska man också tänka på här. Det här måste tas med delar, och vi måste ju ha liksom en tempoanpassning i det här hela tiden, och det mäter vi ju hela tiden, och vi lägger de här delningarna, även om det låter tjata om samma sak, så finns ju en tanke bakom att göra så här för att visa hur det här sitter ihop då, både ur parallellperspektiv och sekventiellt då, så att säga, parallellt och sekventiellt där då, för att kunna då korstabulera och se, ja, det sitter ihop så där och så där, bildar det där mönstret, och så kan man ju faktiskt dra ut det här och se att det blir en synergieffekt där borta också där, såklart, ja, och så vidare. Och språket är alltså ingen ovidkommande del i det här. Inte alls. Inte alls. Jaha. Och det är bra att känna till det här. Hur långt vi har kommit. Och det är tecken samtidigt så vi kommer fram till då att det visar sig då att det här håller ju inte riktigt streck när man... Ryssland har ingenting med någon militär aspekt att göra på situationen i Sverige, utan det är någonting annat som har det. Alltså när de ryska landstigningsbåtarna som skulle ta Gotland då och lämnar Östersjön, då ökar så att säga, intensiteten gör det ju inte, men dunklet i skymningsläget skulle man kunna säga. Det blir lite mer osäkert allting tydligen.
Ja, då kan man ju inte skylla på Ryssland om de åker härifrån. Det går ju inte. Det kommer man inte kunna göra med någon trovärdighet. Men ändå skriver man en sån här idiotisk artikel. Det verkar precis som man har på det känn någonstans i det här. Faktiskt. Tänk att han tog upp det här med Arizona som vi sa så länge sedan. Alltså ingen annan har sagt det, sa vi det. Det måste komma den här alltså. Vi tror på BB-39. En jävla bra slagskepp det där förresten. Ja, se hur det kan lönas att tycka om sådana saker. Ja. Ja, ja. Sverige har också använt sig av falska flaggor, säger då alltså Carl Bildt då. Och det, han vet ju vad han pratar om i det här, och det är ju lite speciellt. Det får man ju säga ändå alltså. Och som sagt, det här med falska flaggor, det är väl ändå döden för överraskningsmomentet. Är det inte det? Är inte det exakt det motsatta? Ur ett militärt perspektiv. Det måste man väl ändå säga. Det är lite lustigt att det kom nu. Tycker ni inte det? Kan det vara någon som har tänkt? Kan det vara någon som har planerat? Kan det finnas en strategi? Eller är det bara omständigheter som kommer till förberedelse? Mm, det är ju det. Det är ju det. Det är tur. Omständigheter som kommer till förberedelse. Ingenting annat. Jaha. SOM-profiler tjafsar om Coronakommissionens krav. Skandal under uppsegling. Och ja, som sagt, den här historien med den här Coronakommissionens roll och det här med då regeringskansliet. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju lite eljest då, när man så att säga privata eller tjänstemännens privata anteckningar. Alltså det är ju helt uppenbart att hela systemet är konstruerat för att bygga på hantering genom tjänstemännens privata anteckningar. Det är ju självklart då alltså. Det är ju så. Och då finns det ju inte, och det tog vi upp förra gången det här, vi har ju inte samma noggranna strukturer här. Det här är ju gjort liksom mera svepande helt enkelt för att kunna tappa saker som muter till en presidentdotter i Uzbekistan på 4-5 miljarder sådär. Det tappar mellan stolarna liksom. Det fanns liksom ingen lagrum för att reglera det där. Det fanns inte möjlighet att utkräva något ansvar eller något sånt där alltså. Det är lite så. Det tycks vara satt i system. Jag tror vi bestämmer oss för att kalla det där för Stockholmsbyråkrati. Nej, det hade vi redan gjort, ja. Ja, precis. Ja, det har vi gjort i några år nu. Ja. Ja, men så. Ja, det verkar gå in då, då, precis. Det verkar vara så då på något vis i alla fall då. Det är ju lite lattjo konstigt alltså. Ja, som sagt, rökstenen, rymdstenar och kalendern. Vi tar upp det här återigen, alltså det här med vårt, så att säga, påbrå. Vad är det för någonting? Hur ser vår historieskrivning ut egentligen, alltså i förhållande till verkligheten? Om man tittar lite mer noga nu när informationsrörligheten har förändrats så dramatiskt. Vad blev då det här alltihopa? Det där är bra alltså. Faktiskt riktigt bra. Och titta gärna på de här filmerna och dela dem vidare. Det är rätt så bra om vi får en lite mer offensiv spridning på det här. För det är grunden till oss själva här och vår egen tillvaro. Och det har ju gått snett alltså. Det har gått snett med religioner och så vidare. Allt det här. Och, ja, nu måste vi städa ihop det här egentligen. Och de här idéerna om att det är väst mot öst och kalla krig. Vem tjänar på det där? Tänk om det är samma jävla lökar som har varit i farten så länge då. Helvete också. Alltså. Samma intressen alltså. Okej, någon kanske bytt namn eller. Men det är samma. Det är samma. Ja, ja. Vi har aldrig haft något annat. Som sagt, problem med Mercator 3D-2D blir absolut inte 5D. Ja, det här är ju lite sådär med Mercator-projektionen och allt det här med merkantilismen. Och en atlas. Bergen kanske? Ja, ni vet hur det är alltså. Det är, ja, det brann i närheten av ambassader här förleden då i Stockholm i, ja, var det igår då då? Ja, det blir flammigt alltså. Det flammar upp här nu. Det är ju så. Det är inte så mycket att göra åt. Jaha, och
Ja, vad ska vi säga? Det är ju mer, de här mer övergripande grejerna är ju liksom någonstans... Ja, kärnan i den här ryggraden är alltihopa. Det går inte att komma undan alltså. Och jag tror att... I Washington såg man som en lysande idé att liera sig med den ganska färske irakiska diktatorn Saddam Hussein i krig mot Iran. Ja, Iran, ja. Och det är ju nästa pilsner i det här. Att man måste ha Saddam i kontroll innan man gör ett sånt här invasionsföretag. Det är ju den ena delen, för annars kommer generalerna lämna ut den. Men det är bara den ena delen, för det finns fler delar alltså. Vad händer då om nu Jan Guillou, som inte liksom går för att vara någon intellektuell gigant i något som helst sammanhang då? Vad skulle han säga om Saddam hade fått tag i bladet från munnen då? Vad hade han att berätta om USA och sin sida istället? Vilka affärer var då när man lierade sig där? Vad hände då egentligen? Hur hade det kunnat påverka den geopolitiska utvecklingssituationen? Kanske det var någonting som absolut inte fick hända. Jag menar, man får ju nästan intrycket av det här med massförstörelsevapen, och sitter Colin Powell där med sarin i en liten glasburk så här och är inne i kongressen också. Nej, men hejsan. Jaha. Och ingen reagerar ens på den tiden. Över det. Alla bara, tänk om den läcker. Ja, så kan det ju vara. Eller inte alls kan det vara så. Jaha, och ja, vad ska man säga? Det var en tidsfråga. Ökad dödlighet bland ovaccinerade sammanfaller med påbörjad vaccination i respektive åldersgrupp. Ja, vi taggar ner det där nu med covid-19 egentligen. Alltså det blir vad det blir, och det är inte det där är bara en liten detalj, det är en liten farkost, ett verktyg. Det är precis som med religioner och med sånt där också, annat också. Det är, ja, som det är kort sagt. Jaha, och IT-attacken mot Ukraina, man dubbel attack då, tycker man då i Aftonbladet. Och det är ju möjligen, ja, så dumt som det kan bli nu. Det, alltså, de har liksom inget kvar att säga längre, och nu har man i Sverige då en ny studie i DN som visar då att män i munskydd är mer attraktiva, och det är ju, får man säga, rätt så speciellt när man har mask på sig och blir mer tilldragande. Då är det ju tragiskt att konstatera hur tilldragande man är när man inte har mask på sig då, möjligtvis, och det är ju lite sådär. Faktiskt. Ja, Aftonbladet skriver naturligtvis ner Donald Trump för det här framträdandet i Arizona, och ja, vad finns det att säga? Amerikanerna har ju ingenting att vara stolta över eftersom man lät det, låtit det hända som, eller eftersom man lät det hända som hände i det här. Och nu har man tagit sig samman och försöker resa sig upp, och det är ju väl så alltså. Ja. Och så måste alla andra befolkningar också göra. På den här planeten. Ja. Och som sagt, Novak Djokovic, han har alltså diplomatpass, och det här kommer eskalera ännu mer nu, för han åker hem, han är utvisad. Ja, och vad har det sikte på? Jo, det har naturligtvis sikte på det brittiska samväldet. Så. Australien är kritiskt beroende av Kina. Kina är strategiskt allierad till Ryssland. Ryssland är partner med Serbien. Mm. Som dessutom försåg Djokovic med diplomatpass. Och så mycket kan man ju säga. Att dummare är inte australiensarna än att de håller reda på de här diplomaterna i diplomatkåren. Se där, ja. De visste att han hade diplomatpass. Praktiskt kan man ju säga då. Jaha,
Och ja, resten av världen kommer att få uppleva konsekvenserna av den här situationen. Och det kommer att märkas under överskådlig tid, vad det för med sig. Så är det också. Ryska aluminiumjätten då, det är i Calcutta, det vill säga i Sundsvall, som det är dags igen då. Ryska aluminiumjätten lånar ut pengar till sig själv och fick tillbaka 250 miljoner på skatten. Det är alltså, nu är julen över, men det rullar lite lutar. Min sand kommer här inte ett snurrande med ränta från Nordens Calcutta. Alltså det är en räntesnurra helt enkelt alltså. Och det kan ju vara värt att titta på vad det är för någonting faktiskt. Och ja, man lånar ut sina egna pengar till sig själv till en högre ränta i alla fall, så får man ett högre skatteavdrag. Sådär. Och det är ju ett praktiskt sätt att göra det på. Och inte olagligt i Sverige. Av någon konstig anledning, andra länder har kritiserat Sverige väldigt mycket för det här, att det är möjligt. Men det tycks vara ändå lite gå trögt för svenska lagstiftare och komma till rätta med den här problematiken. Det är märkligt, är det inte det? Jag kan tycka det. Eller tycker jag inte alls det. Jaha, det är ju som vanligt, försvarsministern, vi måste utgå ifrån våra egna intressen, tycker han då i det här. Och det kan man ju säga, han är ju lite sådär speciell på det, Hultqvisten, alltså han har nog fan en rätt bra talskrivare alltså. Han vet vad han ska sätta kommatecknen och så vidare här alltså. Ja, han är duktig på att uttrycka sig. Det vill säga att det låter han, han är aversionsskapande skulle man kunna säga. Om man vill vara vänlig och det bör man vara. Jaha. Nej, det är faktiskt som det är. När det gäller då den här pundarmatti då, så tycker han numera att Sällberg där, så tycker han det kan behövas 5 doser, och jag vet inte, det blir bara runt här nu va. Och frågan är hur många sprutor det ska bli egentligen innan det händer något, eller folk vaknar och reser sig upp och tycker att nej, fan heller, nu är jag inte med på det här, jag samverkar inte med den här skiten längre. Nej, ja, hur långt ska det behöva ta? Hur mycket ska dieseln kosta? Hur dyr ska kilowattimmen vara? Hur mycket restriktioner ska det kunna vara? Eller bli? Behöva bli? Det är samma sak. Hela tiden. Hur lurad ska befolkningen behöva bli? Av politikerna. Hur många dåliga exempel ska det behöva publiceras innan? Eller skiter de i allt? Är de bara säckar med yoghurt som flyter omkring? Ja. Vi får se om det blir någon resning i den här befolkningen faktiskt. Som sagt, ja, Carl Bildt och falska flaggor får vi nog se som en, ja, en vägmarkering i alla fall. Temperaturmätare var det frågan om i samband med det här. Och ja, vad man ska säga, när falska flaggan kom in i bilden så kan man säga att överraskningsmomentet i någon mån försvann ut genom det här. Alltså då, alltså blev man utsatt för den där historien. Och då var det inte, det var ju den egna militären satt ju på, ja, skittolken och läste porrtidningar liksom. Mm. Så de var inte insvurna i den så, i någon större utsträckning i vart fall. Eller i någon avgörande, avgörande utsträckning också naturligtvis, men inte i någon stor utsträckning då. Så kan vi säga. Ja, det där är ju lite sådär alltså. Att Carl Bildt gör det nu, det får man fan säga. Det måste jag säga, det är bland de mer märkliga prylarna. Sådär, och som sagt, och då gör Donald Trump som han gör i lördags. Jag vet inte faktiskt, vi har en hel del att se fram emot, det är bara så. Och Steve Bannon säger helt enkelt rakt ut, nu vi ska liksom avcertifiera de här elektorerna. Och ja, det kommer att bli kaos här nu helt enkelt, det är bara så. Och det här ska rivas upp i grunden helt enkelt, och det är ju som det är. Och ja, vad ska vi säga, vi har hållit på ett tag nu och det är fantastiskt som det här går, måste jag säga. Och ja, många tycker att det här är bedrövligt, att vi ska behöva vara så här dåligt, men vi kan ju inte riktigt göra någonting åt den saken, det kan vi ju inte. Det är ju som det är liksom. Vi kan inte liksom tycka det ena eller andra i den meningen. Det går inte. Vi får hålla oss till att objektivt värdera.
hela tiden. Och så får vi jobba ifrån det liksom. Det finns ju hur mycket som helst alltså i de här sammanhangen. Och som någon som kom på, den här Dennis Arda verkar ju vara en sån typ som skulle kunna ha många kompisar och sådär. Och han kände väl till lite sådär med ja, alla möjliga sammanhang då och sådär. Ja. Och trots allt måste ju finnas några sådana här dinos alltså. Även i militären, annars kommer det ju gå åt helvete, då blir det stökigt alltså. Men ett par dinos med rätt information där, så då kan det bli helt annorlunda. Då kan det gå jävligt smidigt. Då behöver det inte ens vara någonting. Och då slipper man ju dessutom rätt mycket av de här processerna, så att säga, de administrativa processerna som, ja, så att säga, litet myteri helt enkelt skulle man nästan kunna säga. Att det skulle kunna ses som då. I så mått då. Och frågan är väl egentligen vad den här statsförvaltningen är värd ur omvärldens perspektiv. Vad är det värt det här? Är det någonting de önskar ha kvar? Kanske är det så att det här är så jävla stort och viktigt. Det här geopolitiska imperiet. Den djupa staten. Att man måste hålla ögonen på det. Hålla det under uppsikt hela tiden. Kan det vara så? Det här aluminiumverket där, Kubal, med räntesnurrorna. Det var alltså det som Sergej Lavrov tyckte, eller sa, att Ryssland förväntar sig stöd angående Kubal från den svenska staten i det här. Ja, domen vart ju vad den vart. Det är ju ingen diskussion om. Och en av ägarna, det är Oleg Deripaska. Han med pennan, ni vet. Han som hade skrivit på angående att en fabrik skulle öppna de här grejerna med Vladimir Putin, så kom där i någon vindjacka. Och konstaterade att Deripaska hade inte alls skrivit på. Tvingade Deripaska att gå fram och skriva på. Och Deripaska försökte sno pennan. Eller ja, tog med sig pennan. Och Putin säger till honom, nej, pennan, jag vill ha tillbaka den. Lägg den på bordet nu. Ja, den Deripaska är det. Oh. Han är en bra vän till Putin, enligt svenska medier. Det beror på att Putin är världens rikaste människa. Han har stulit så mycket. Ja, ni hör ju hur det här låter. Som sagt, och el- och fjärrvärmen kan nu slås ut av smittan helt enkelt. Elektronerna som rör sig, de kommer att bli covid-idiotiska. Ja, ni hör ju, det blir bara här hela tiden. Och ja, det blir ju mera vulgärt också naturligtvis i Aftonbladet till exempel. En, ja, vad ska vi säga, lite halvbulk lirare där som, ja, Donald Trump har gått om ställen och sprida skit på. Ja, det kan man ju tänka sig att han tycker faktiskt. Och det får han väl tycka då. Och det är väl inte alla som är så överförtjusta i vad han skriver då. Den här människan som skriver på Aftonbladet då i alla fall. Och ja, vi har väl med det ungefär så att säga kommit dit vi ska. Och det är ju lite udda kanske. Ja, många är ju frustrerade då över det här. Att det inte går fortare och att folk inte liksom reagerar snabbare och så vidare, men det tar ju den tid det tar. Du får tänka på också att vi har ju hållit på länge, decennier med det här, och vi ska nog vara tacksamma nu, som vi brukar säga annars, att först går det för långsamt och sen helt plötsligt så går det för fort. Det är så utvecklingen ser ut alltså. Det här, nu är det inte läge att börja snacka om att man vill att det ska gå snabbare. Nu gäller det att hinna hänga med överallt, ur alla perspektiv som är möjliga helt enkelt. Det är vad som gäller nu. Och ja, med det så kan vi väl säga att vi har kört en bra stund i alla fall. Och ja, det är ju inte så mycket idé att fylla på. Det är långt nog ändå då. Och det här blir ju bara mer och mer nu. Det är liksom ingen snack. Och vi får väl se hur länge vi klarar oss på tre. Men ja, det blir några veckor framåt nu, så kommer det här vara mer intensivt än vad någonting någonsin har varit i människans historia i de här sammanhangen. Det här är, som Donald Trump säger, någonting som ingen har sett tidigare.
den comebacken ska göras. Och den inkluderar alla spelfälten alltså i det här moderna kriget. Det är helt jävla säkert. Och en sak som är helt jävla säkert ytterligare, det är att det är ända uppifrån Sverige ner till Svarta havet det här handlar om, i den delen. Och det inkluderar EU, det inkluderar NATO och så vidare. Och Israel till exempel i det här. Så det är inte så svårt att räkna ut hur det här ska bli på slutet. Det är ganska lätt. Men det är som sagt frågan om vilken väg tar den dit alltså. Mm. Och hur gör man då den färdbeskrivningen så enkelt som möjligt. Det vill säga så att den talar för sig själv. Optiskt. Det är vad som gäller nu. Och med det, kära vänner, så hörs vi väl, eller syns vi väl igen på onsdag. Och med det så önskar jag er en trevlig måndagkväll.